Yippee-ki-yay, Mr. Falcon. Jajamensan, hjärtligt välkomna till avsnitt nummer 44 av Creative Meltdown podcasten. Ni lyssnar på mig, Kalle. Joakim Gaserum. Och Kent. Och ja, Kent har ju då informerat oss om ett ännu ett dödsfall. 2017, you're a son of a bitch alltså. Vad är det som hänt, Kent? Harry Dean Stanton har gått bort. Alltså, jeebus. 91 bara dock, va? Så det... Ja, det var väl ingen... superskräll att, att sluta för nära, men jävligt trist. En personlig favorit, skådis. Har ni någon relation till honom, eller? Det är ju Alien som är det, för mig det självklara valet. Den filmen har man ju sett så ofantligt många gånger, så att det är den som har gjort han ikonisk för mig. Sen har han ju varit med i en ofantlig mängd kända filmer, men Alien är definitivt den som står ut. Ja, samma här faktiskt. Ja, jag är den och när han spelar Brain i Escape from New York, det är de två största. Men han har gjort sjukt mycket annat alltså. Han har väl lite så här character actor som man brukar kalla det. Han blir väl större och större eftersom. Ja, precis. Sen var han ju med i Kelly's Heroes, som vi också... Ja, just det. Den har hon ju sett i alla fall. Sen så... jag vet inte om jag såg för ung, men jag kanske inte hade samma uppskattning för den filmen som många andra har. Det är ju som efteråt som har förstått hur fantastisk folk tycker att den är. Men den är ju en av de andra stora som har med. Ja, precis. Gröna milen är väl kanske någon som... lite nyare film som man kan känna igen honom från. Ja, sjukt tragiskt. Men som sagt, han var ju gammal så var väl ingen jätteskräll, men ändå trist när såna kul figurer går bort. Ja, så är det ju. Det känns ju samtidigt som att vi har som ingen som tar den där platsen riktigt som just de här klassiska skådisarna har. Alltså, vem om 50 år när våran generation så att säga håller på att dö ut, vem som vi kommer att se tillbaka på och tänka att han var med liksom från 2000-talet och fram till liksom 2050 ungefär. Har vi någon sån som kommer att sitta kvar i våra huvuden, eller är det just det här att det är flash in the pan så att säga, du har dina 15 minuter men sen så är du bortglömd? Ja, det är väl jäkla in. Fan. Nej, men det är sant. Det är sant. Ja, men fan skulle det kunna vara? Jonah Hill skulle kunna vara en sån. Alltså, jag vet inte. Möjligtvis att han kan bli hyllad för någon form av komedi som han skriver i framtiden alltså, men jag tror inte det kommer bli så faktiskt. Det kommer, jag vet inte, det är för daterat känner jag allting som han gör. Ja, men han är en ungdomsfilm till Oscar-kandidat-roller liksom. Ja, jag står faktiskt på Kents sida där. Han har, så, hade du sagt det här för liksom 7-8 år sedan när han bara hade varit med i Superbad och de där, då hade jag nog hållit med dig, Kalle. Men jag tycker sen dess han definitivt visat att han har range så att säga, han kan göra olika saker, så att jag tror inte att Kent är helt fel där faktiskt. Ja, fast det känns bara så jävla främmande och långt borta egentligen att, ja men, Jonah Hill, you have won an Oscar, but what? Okej, okay, the guy from Superbad. Jag vet inte. Jag tror inte det kommer hända någonsin faktiskt. Det känns väldigt... Vi kommer att öppna nästa avsnitt med att Jonah Hill har gått bort och tog en överdos eller någonting att det. Men när vi ändå är inne på det då, vem av Kents husgudar tror du kommer gå bort härnäst, Gransson då? Alltså,
på mig, för mig så verkar det som att alla är Kents husgudar, så att jag tror att oavsett vem det är som det är kommer att vara en husgud. Det är sant. Jag gissar på John Carpenter där, alltså. Jag gissar på John Carpenter, alltså. Det är någonting med den gubben, han kommer ju dö snart. Och så kommer Kent bara, nej, jag kommer inte spela in i 3 veckor bara för att jag måste hantera sorgen här nu. Det kommer inte bli något avsnitt, ni får spela in själva, grabbar. Han kommer aldrig dö. Fy fan. Så är ju Freja om Lemmy också, men. Ja, precis. Fan, du har jinxat det nu. Det var därför han dog. Du skulle inte ha sagt det där. Got him. Ja, fan. Ja, det vore ju sjukt drag som Carpenter. Sista bra regissören liksom skulle det. Mm. Ja, jag säger det. Alltså, folk satt ju där bredvid Lemmy på dödsbädden bara när han hade cancer. Bara, you can beat this shit. Och så dör han 2 dagar efteråt. Bara, okej, okay, ah, fuck. Bara, det där med att han och kackelackarna kommer vara de som är kvar på jorden efter någon så här atombombsapokalyps. Nej, det fuck that shit. Cancer. 2 dagar innan sin födelsedag. Ja, jag menar det. Nej, fy fan alltså. Ja, men jag tror att han lever faktiskt fortfarande. Lemmy, det är som Elvis. Ja. Han bor på någon ö i sus och dus. Ja. Ja, men precis. Fan, man vill en nästan... En whisky om dagen. Isla Nublar eller sånt där. För man vill Lemmy och dinosaurierna. Ja. Lemmy och dinosaurierna. Fy fan. Ja, men vi går vidare. Hade vi en gissa filmen idag, Granström? Yes, det har vi. Vi börjar väl kunna reglerna vid det här laget, med jag drar det än en gång. Jag läser en replik från en film och mina medpodcastare ska gissa vilken film repliken kommer ifrån, helt enkelt. Är vi redo? Yes. Si. Si. Då kör vi repliken. Si. No. Si. Replik nummer 1. We train young men to drop fire on people, but their commanders won't allow them to write fuck on their airplanes because it's obscene. Ta de sista orden där. Ska jag dra om hela eller? Ja, jag kör hela. We train young men to drop fire on people, but their commanders won't allow them to write fuck on their airplanes because it's obscene. Ja, jag har ju en gissning, men jag tänker inte dra den nu faktiskt. Vi låter gå. Okej. Replik nummer 2. You're an errand boy, sent by grocery clerks to collect the bill. Har du gissningar? Nej, ingen aning. Okej. Kalle, håller du på din gissning igen? Nej, faktiskt inte. Men låt gå. Fortsätt. Okej. Replik nummer 3. Disneyland. Fuck man, this is better than Disneyland. Okej. Det är ju antingen Plutonen eller Full Metal Jacket är det ju. Vilken av dem är det? Vi gissar på Plutonen först och främst, gör vi. Plutonen först. Nope. Okej. Ja, det är så. Full Metal Jacket, var det så enkelt? Ja, jag säger Apocalypse Now. Yes, Kent har rätt. Yes. Någon krigsfilm var det i alla fall. Någon krigsfilm, ganska tydligt. Mm. Ja. Kan dra de andra replikerna också? The head, you're looking at the head. Sometimes it goes too far. He's the first to admit it. Och sen nummer 5. What the hell do you know about surfing, Major? You're from goddamn New Jersey. Ja. Sexan, we use Wagner. It scares the shit out of the slopes. My boys love it. Sjuan, åttan, de är ju ultimata klassiker. Hade vi inte tagit det på det här, det säger varje gång, det hade jag skämt. I love the smell of napalm in the morning. Och the horror. The horror. Napalm måste vara den sista. Ja, faktiskt. Eller vad det är. Jag tycker the horror är ju, det är ju den som... I och för sig så kanske det beror på att jag läste boken innan jag såg filmen. Så att det är därför den biten stannar kvar för mig. Popkulturellmässigt så är det väl Napalm in the Morning. Ja, precis. Precis. Ja, kanske det är. Charlie, don't House surf! Ja, sjukt bra.
Bra gissat. Jag tror jag måste göra de här svårare. Ja, det är väl dags, känner jag, för en uppgradering egentligen. Tillbaks till ritbordet. Vi går vidare, Kalle. Ja. Vad har hänt i veckan? Ja, Kent, vad har hänt i veckan? Det har varit så här att jag har fortsatt kolla på BoJack Horseman. Kom förbi Penguin Publishing-arken. Lite nöjd faktiskt ändå. Fortsatte kolla. Fan, är nu inne på säsong 2, hälften på säsong 2. Ja, det är såld nu. Jag är fast. Jag måste se klart det. Så enkelt är det, va? Så. Ja, då började jag också kolla vidare på BoJack Horseman. Jag hade tänkt säga, du har så in i helvete fel, men du har insett att jag hade fel förra gången. Eller jag insåg inte att jag hade fel. Det är mer att det tar ett tag innan man kommer in i vad fan det är de vill komma åt egentligen. Men alltså, jag gillar karaktärerna, helt klart. Humorn, det är lite mindre så här cutaways nu faktiskt. Så det tycker jag är bra. Jag vet inte, det känns som att första avsnitten var lite mer bara ritbordsgrejer. Och sen så gick de tillbaka och kollade vad fan är det som är bra, vad är det som är dåligt. Och sen så har de förbättrat det. Så det är helt klart bättre nu i alla fall, tycker jag. Men ja, ja, kör du. Nej, jag skulle bara säga att jag har ju... jag blev också inspirerad, så jag faktiskt också fortsatt kolla på BoJack Horseman. Ja. Jag tänkte bara säga att det som jag reagerade på, nu var det, jag såg ju första två säsongerna när de kom precis. Jag har sett 3 avsnitt tror jag nu av tredje säsongen. Mm. Den är betydligt mer drama än vad jag kommer ihåg att den var. Ja, faktiskt. Faktiskt. Det är mer så här, bara, jag vet inte, tragikomedi i tecknad form, vilket gör det lite intressant egentligen. Men jag vet inte, det är mer fokuserat på hur fan fucked up i huvudet han är egentligen och varför han är på det sättet som han är. Men ja, jag tycker de gör det riktigt jävla bra nu in på andra säsongen. Det kan vara så att jag hoppat in på tredje, jag vet inte, vi får se lite. Jag håller inte räkningen, men det är bra än så länge dit jag har kommit i alla fall så. Har det hänt någonting mer? Eller har du gjort någonting mer? Sen har ju även, för någon som är insatta och intresserade i alla fall, har ju Foo Fighters släppt ett nytt album igen också, Concrete and Gold. Och ja, positivt överraskad där också. Gillar inte riktigt Sonic Highways där, när den kom ut. Men I am the river, but nej, det blir inget, Dave. Dave, gå tillbaka till skrivbordet alltså. Vad håller du på med, Dave? På en ska... På en skala 1-5, hur mycket Riks-FM är den? Concrete and Gold. Ja, den nya. Ja, den nya är väl... Jag vet inte, jag skulle säga att den inte är Riks-FM. Jag har ju inte lyssnat på hela, jag kommer bara till hälften. Den kom ju igår, tror jag. Så det hann ju inte lyssna på så jävla mycket, men... Det lilla jag lyssnade på var riktigt jävla bra. Jag får lite Pink Floyd-känsla över det faktiskt. Så det är inte riktigt så här... Vissa Pink Floyd-låtar är ju väldigt Riks-FM egentligen. Det är väldigt spelvänligt på radion, men kanske inte numera. Men tänk dig mer att det är Echoes-känsla lite där. Att det är lite drönande på. Men det, jag tycker det är bra än så länge i alla fall. Kommer jag lyssna klart på det i veckan. Ja, sen har det inte hänt så jävla mycket mer. Ja. Granström? Jag har ju fortsatt i tv-spels svängen så att säga. Fy fan. Jag kan inte tala med. Jag kom en mening innan jag sa det där. Ah, ja, det spelar roll. Jag har spelat... Vad är problemet med det här, ser du? Han har blivit en no-lifer nu, det är det som händer. Han kommer liksom erkänna att han har börjat spela mer än vad jag har spelat, så go on. Nej, det har faktiskt inte, okay. Det har inte över mitt liv på samma sätt som det tycks stå över ditt liv hela tiden. Fy fan. För mig så är det helt enkelt bara att jag har inte haft så mycket tid att ägna åt populärkultur, men jag har hunnit ägna 4 eller 5 timmar åt Dishonored, Death of the Outsider. Mm-hmm. Dishonored är ju, ska man säga, första persons stealth/action-spel där man smyger omkring och försöker göra... Generellt sett så är det väl antingen att döda eller inkapacitera någon person. Grejen med spelet har ju alltid varit, som man säger, valfriheten mellan... Man kan gå liksom full action och bara kutta ner folk med svärd eller krafter eller smyga omkring. Och jag är ju den som alltid försöker göra en sån här full stealth så att liksom ingen överhuvudtaget ser mig genom hela spelet. Det är som min grej det. Och det här Death of the Outsider är väl en spin-off kan man säga. En
liten avslutande del på serien. Okej. Helt okej. Det har man spelat de tidigare spelen, så då kommer man att känna igen sig. Jag tycker det är riktigt kul, det är riktigt skönt stil. De kallar det whale punk. Om man säger loren i spelet är just att allting drivs med valolja. Mm. Så att de har tagit så här viktorianskt tema och så har de shapat upp det lite grann till sina egna syften. Men som sagt, har man spelat de tidigare spelen så kommer man säkert att tycka om det här. Har man inte gjort det så är det definitivt värt att spela. Tycker jag det är riktigt, riktigt kul. Inte så jättemycket mer att säga. Jag har som sagt inte spelat så det jättelänge. Jag är ju, i och med att jag är den som smyger omkring så tar ju allting typ dubbelt så länge som det tar för alla andra minst. Så att jag har inte kommit någonstans i spelet än. Så att det är tyvärr, så har jag inte så mycket mer att säga om det och jag har inte gjort så mycket annat i veckan heller. Så vi hoppas att jag har något mer att prata om nästa vecka. Kent, vidare till dig. Vad har du gjort? South Park har ju börjat om. Har du sett avsnittet eller? Jag har sett avsnittet. Vad säger du? Ja, add Subway Corduroys to my shopping list, Russell. Do it, you bitch. Ska jag säga en sak med det avsnittet som är briljant men som vi inte fick uppleva. Nämnde. Avsnittet handlar om såna här vad kallas det, inte Google Home, men du har liksom Siri, motsvarigheten till Siri på iPhone i hemmet. Mm. Och jag tror det är Amazon som har den här Alexa. Ja, det spelar ingen roll vilken det är. Men i hemmet liksom, och som styr vissa delar av ditt hem och som Cartman då pratar med liksom add massa svärord till the shopping list. Ja. Och när han säger det i det här avsnittet, det var det som var så briljant, som när jag såg det fattade jag som inte grejen med, det var kanske lite kul, men det var att när de som kollade på avsnittet i USA hade den här Amazon, Google-grejen hemma. Så när Cartman säger Alexa, turn off the lights, släcktes lyset i deras hus. Och typ Alexa, add cock and balls to my shopping list. Då säger deras sådana grej, add cock and balls to the shopping list. Ja, det var jävla briljant alltså. Ja, fan. Ja, helt det underbart. Fattar jag aldrig eftersom man inte har en sån där grej hemma. Nej, men, det... Nej, men det, ja, de är briljanta ibland alltså. För fan alltså. Det, ja, men det... Jesus. Cartman tar över ditt hem liksom. Ja, jag menar det. Jag såg en på YouTube som hade filmat medan han kollade på avsnittet liksom. Och okay. När Cartman sa någonting så där han bara boop, boop. Och så gjorde han vad han sa liksom. För jag förstår som inte riktigt grejer med det, men då fattar man ju hur klockan inte var liksom. Vad tror du om man tacklar nästa avsnitt då? Om det är bara så att de håller på att gå tillbaka till rötterna nu som vi sa senast. Vad sa du? Vad de kommer tackla i avsnittet som kommer där näst? Är det någonting du skulle vilja se eller är det bara någon... Du är öppen för allting egentligen nu eller? Ja, jag trodde att det var ju lite så här, de knöt ihop vissa trådar från... Mm. Cartman har ju fortfarande flickvän och så vidare. Men inser att liksom robotflickvän är bättre än real deal så att säga. Fast grejen var, hon var ju ändå bara, men fan jag vill ju fortfarande vara med dig. Alltså Cartman being Cartman för fan, det är helt underbart alltså. Han har ju ingen moral den där jävla alltså. Det är det som gör honom så jävla underhållande. Ja, exakt, det är därför man älskar honom. Ja. Fan. Ja. Nej, men helt underbart. Jag tyckte inte att det var 10 av 10 liksom, men det var ändå stark öppning. Lovande start. Mm, stark öppning i alla fall, det håller jag med om. Mm. Ska vi gå vidare? Det kan vi göra. Vi har ju gissa karaktären. Ni ställer frågor, jag svarar som en filmkaraktär. Mm. Och ni ska försöka lista ut vem det är. Yes. Okej. Beskriv en genomsnittlig dag för dig. Jag går till mitt jobb som jag hatar. Kommer hem till min familj.
berättar om alla hemska historier som har hänt på det här jobbet. För min familj som jag också hatar. Mm. Ja, sen hänger jag väl med, försöker hänga så mycket med grabbarna så mycket som möjligt. Det är typ så en dag ser ut för mig. Är du El Bundy? Om jag säger så här, jag gjorde 4 touchdowns i en och samma match. Ja, du är El Bundy. Jag är fan imponerad över den där gissningen, Kalle. Ja. Ja, jag har kollat på mer avsnitt än jag vill erkänna på Married with Children. Jag vet inte, jag har någon form av love-hate relationship med den serien. Den är så sjukt bra faktiskt. Vi går vidare tycker jag. Vi går vidare till nyhetssvepet. Wow. Vi börjar som vanligt i musikens värld. Gene Simmons. Från Tyre Kiss. Alltså, ja. Det kommer att komma en dag där jag inte skrattar åt det där, men den dagen har inte kommit än. Nej. Med ett rockband med Kiss. Nej. Mäster på att sälja ut. Alltså, skojar du med mig eller? Ja, det var lite väl hårt. Ja. Den hardworking honest man. Ja, men pulled himself up by his bootstraps. Nej, men ni kan ju inte ha missat den här nyheten. Vi har ju pratat om att hans outgivna låtar ses ut. Ja, just det. Och nu har de ju kommit. The Gene Simmons Vault. Har du sett det eller? Nej. Jag såg bara att det skulle heta det, men jag har inte sett att det var släppt än. Ja, ah, fan vad bra. Ni ska nämligen få gissa vad ni tror att den kostar. Han har gjort då vad han kallar för den största boxen någonsin. Jag tror att den vägde i runda slänga 20 kilo. Ser ut som ett kassavalv. Och du får skivor med 150 låtar. Du får en autograf. Du får en, ska säga vad det kallas. Ja, men du får bland annat en actionfigur som kallas för The Businessman. Det är Gene Simmons står med armarna i kors. Hållande pengasäcken med dollartecken på. Herregud. Fan. Du får en fotobok och 38 pounds väger det här fantasifulla kassaskåpet då, som man kallar för The Vault. Ja, det slänger in några grejer till. Mm. Vad tror ni att absolut minimum priset för det här, den här boxen är? Sneak-varianten. Det går inte att få billigare än så här. $1,000 499. $1,499. Jag säger $2,000. Jajamän, $2,000. Mm. Jäklar! Herrejävlar. Fy fan alltså. Och hans, vi måste prata om det dyraste alternativet också senare. Men först ska jag bara säga att han, det som är grejen här är att han hand delivers The Vault. Det är därför det ska vara så dyrt då. Och jag såg en reklamfilm han gjorde om det här och han var med i en intervju och så vidare. Då säger han att han flyger ut. Så om du bor i Finland, jag flyger till Finland och levererar den här till dig. Herregud alltså. Men det stämmer inte riktigt. För att han levererar till speciella punkter. Alltså det är några massa städer i USA, till exempel. Vi sätter New York. Han flyger till New York. Då måste du ta dig till New York. Och mötas upp på någon sån här bestämd mötesplats där Gene Simmons är i typ en timme ungefär och delar ut de här livorna. Han ställer sig på flygplatsen. Han har faktiskt Sverige med på ett stopp. Fy fan, han står ju bara på flygplatsen och väntar i så fall, misstänker han, och inte in i stan. Han är ju på tåg för snål för det. Alltså, det känns ju som att den väsentliga frågan i och med att Sverige finns med, är det någon från Sverige som har köpt ett ex? Ja, det är det man undrar. 20 lek. Alltså, 20 lek i runda slängar för att träffa Gene Simmons och få hans skivor som outgivna. Som bedöms inte vara tillräckligt bra för att det ges ut på skiva tidigare.
Det är ju bara att du fässar upp nu, Kent. Alltså, nu, du, jag vet ju att du är den som har gjort att demanden har varit så hög så att han sätter Sverige på kartan som leveranspunkt. Bara erkännat nu alltså. Ja. Nej, men det dyraste alternativet då. Vad tror du att det är? Ja, kan det vara 4 000 eller 5 000 kanske? Vi säger 5 000. Du är inte ens nära. Du är inte ens nära. Fy fan. 15 000 säger jag. Du är inte ens nära. Va? $30,000. Innan ni ser vidare ska jag säga vad som ingår. Han flyger till dig vart han bor i världen. Han kommer hem. I max 2 timmar så kan du så får du liksom hänga med Gene Simmons i 2 timmar. Och du får max ha med, eller för max 25 personer som han skriver autograf åt. Och om han är på humör, disclaimer, så, och du har en gitarr hemma så kanske han spelar några låtar. Alltså. vad tror du krävs för att Gene Simmons ska komma till din doorstep i 2 timmar liksom och leverera den här i boxen? Jag känner 150 000. Alltså. Nej, riktigt så. Är det $50,000 då? $50,000. Alltså jävlar. Alltså för de typen av pengarna så måste han ju räkna in en avslugning på han som köper skiten också. Så enkelt är det ju bara. Alltså för det priset så måste ju Gene Simmons gå ner på en i minst 10 minuter i alla fall alltså. För en halv mille så levererar han den hem till dig, boxen. Var det $500,000? Ja, det är... Jaha, nej, det var 50 000, förlåt mig. Räkna fel. $50,000, det blir ju 500 000 kronor. Ja, typ. Eller ja, mindre än det här, men säg 400 någonting tusen. Ja, alltså, Jesus. Nej, men jag kan vara så här. Tror ni att någon nej, köper den? Nej, inte en själ. Inte en själ som har sina alltså, sinnesfulla bruk fortfarande. Alltså, det finns inte någon människa. Jag vill hoppas att det finns bättre människor där ute som har någonting bakom pannan, alltså. Det finns ingen normalt tänkande människa som skulle betala 400 000 svenska kronor för att ha Gene Simmons hemma och sittande awkwards och signera typ 25 autografer, kanske spela gitarr på om man känner fört och sen åka hem. Nej, det är no chance in fucking hell alltså. Ta selfies med Gene Simmons för en halv mil liksom. Jag skulle bara bränna upp min telefon efter det också, så nej tack. Ja, men vi har ju pratat där tidigare om att om du kommer på en konsert så kan du betala hutlösa summor för att träffa bandet och få en autograf. Mm. Men han signerar ju inte instrument, har det stått då. Så jag var nyfiken på hur det var här. Och det finns en disclaimer. Du betalar alltså en halv mille och han signerar inga instrument när han kommer hem till dig. Alltså inte ens för en halv mille. Nej. Alltså, Jesus. Så jag var lite nyfiken på det här. Varför är det så jäkla viktigt? Och givetvis, jag tror vi spekulerar i det också. Han har ju liksom gitarrer som han säljer med sin autograf. Precis. Som är det enda sättet att få honom att signera någonting liksom. Ja, i alla fall instrument med tanke på att han, då vet de att det är the genuine article och man behöver inte hålla på sådär och man säger att Gene Simmons gitarr, jag har Gene Simmons gitarr, den är signerad också, här, köp den för 1 miljon bara. Nej, säger Gene då kommer han och bara knacka på dörren där och stämmer dig röven av det. Jävla kräk alltså. Men säg såhär, du bränner en halv mil, Gene Simmons kommer hem till dig, du tycker det är skitkul. Ja. Du är ett superfan och så tar du fram en gitarr. Fan, skulle vara jävligt kul om du kunde signera min gitarr alltså. Ja, han knäcker den på mitten, bara spottar mig i ansiktet och åker hem. Det är det som kommer hända. Nej, fy fan. Ja. Det ska bli roligt att se hur många ex. Alltså det finns liksom ingen sneak-variant. Alltså du får den inte under $2,000, alltså, det, vilket är sjukt. Det är sinnessjukt. Fanns det, alltså så här, det är ett jävla stort hopp från $2,000 och $50,000. Finns det några mer jävla perks där egentligen, eller är det bara de två som finns? Ja, du har en mellan grej på $25,000. Vad får du då? Vad får man det där då? Det är i princip alltså du får spendera
en timme med Gene Simmons i en studio. Han kommer inte hem till dig, du måste ta dig dit. Jag tror att det var så. Alltså, jag gillar... Och så får du liksom... Du får executive producer credit på den här boxen. Så jävla långt. vilket säkert är jättekul för den som köper den. Liksom, det står en massa random namn på en. Ja. Ja, jag fattar en timtaxa på 25 000 dollar. Alltså, det är ganska mäktigt ändå. Att kunna säga, men vad fan tar du för att komma dit då? En kvarts miljon. Bara, nej, va? Okej, okay, coolt. Men vad fan? Det jag älskar med den boxen också, det är ju CD-skivor. Du har ju inte ens vinyl eller något sånt där exklusivt. Det är 10 CD-skivor liksom. Ja, men det kostar ju mer pengar att ha vinyl. Det fattar ju till och med du, Kent. Alltså, du kan ju inte ha någonting som kostar mer pengar. Om jag ska betala 20 papp för en box, då kostar det fan vad. Alltså, minst CD och vinyl för att det skulle liksom vara liksom någorlunda rimligt någonstans. Men... Jo, jag fattar ju hur du tänker. Nej, men hur som helst, han gick ju, folk har ju rapporterat om den här nyheten att han kommer hem till dig för 50 000. Och det står ju på hans hemsida också. Men han har ju haft en Donald Trump moment. Han har ju gått ut och anklagat massa sidor för fake news, som man kallar det. Fake news. I hand delivered them for $2,000, not 50. Han menar då att ja, men typ om jag vill ha den här skivan då måste jag ta mig till Tokyo eller New York eller vart han nu är den dagen liksom. Mm. Att det är lika med att han flyger ut till dig för att han har tagit sig till en stad nära dig. Så att... Alltså, ja, herregud. Hur fan. Och han menar att det är festen du får, eller typ hang around i 2 timmar hemma hos, alltså din doorstep som kostar 50 papp. Det var kul. Hans fake news, det sprutade ut på Twitter liksom. Han bara, fake news, they're reporting fake news. Alltså, nu börjar jag misstänka att det här är någon form av konspirationsteori. Eller vad tycker ni? Alltså, nuvarande amerikanska presidenten säger att Gene Simmons säger att finns det någon korrelation? Är de båda samma person? Vad är det som händer? Båda är ju pengakåta deluxe. Det har vi ett. Båda två är ju åldrandes och ser ut som att de inte har något hår kvar på huvudet. Gene Simmons har ju varit med i The Apprentice. Ja, du ser. It's no coincidence här alltså. Jag är för den idén att Donald Trump och Gene Simmons är samma person alltså. Garanterat. Ja, jag misstänker det alltså. Men vi går vidare, vi fortsätter i musikens värld. Kort grej bara där, Gene Simmons. Ja. From Three Kiss. Även han ska ju reunite med Ace Frehley för en benefit show. It will benefit Gene Simmons. Ja, precis. Ja, exakt. Där överskottet ska gå till offren av Hurricane Harvey som har... Fan, alltså. Ja, som har ripped USA apart ungefär. Herregud. Ja, men alltså... Det är en sak att sälja sitt eget jävla skit, alltså, men... Det där gör mig fan illamående, alltså dra nytta av andras olyckor egentligen bara för att tjäna mer pengar, alltså så jävla, nej, fuck this guy for real alltså. Jag har sagt det flera gånger men nu på riktigt, nej, det är fan inte kul längre alltså. Den här killen kan inte spätta sig själv på någon trubbigt och rostigt och skit också. Hoppas han dör en lång och smärtsam död. Fuck Gene Simmons från botten av mitt hjärta. Fuck that guy, alltså. Wow, Kalle blev verkligen emotionellt investerad här, känner jag. Om vi ska ta det på ett lite, kanske mer level playing field, så att säga. Nej, fuck that guy, alltså. Seriöst, alltså. Fuck that guy. Come at me, Gene. Man vill ju gärna tro. Om du hade 50 000 dollar att betala han för att komma och spela så skulle han säkert ta det. Ja, antagligen. Nej, men när man hör något sånt här, man vill ju gärna tänka att han gör det från godheten av sitt hjärta. Jag menar, det är ju alltid så att alla kändisar liksom, eller alla och alla, men många kändisar försöker ta liksom chansen att hjälpa och göra grejer som är bra för deras community och de som har haft det svårt, speciellt när sådana här katastrofer inträffar.
problemet när det kommer till Gene Simmons är att han ju gång på gång visar att han är inte intresserad av att hjälpa någon annan än sig själv. Nej, det är ju precis där den liksom negativa konnotationen kommer ifrån. Mm. Så som sagt, man vill gärna att han har andras bästa intresse i hjärtat, men sanningen är nog att han har nog förmodligen ingen annans intresse än sina egna där. Nej, och just därför känner jag att det här är typ den vidrigaste nyheten vi har någonsin haft. Alltså, cancer sparka någon bara för att liksom, för att han har tagit ut för många sjukdagar. Det är också så jävla vidrigt, men alltså det här är någon helt annan grej. Alltså det här är mer, ja, jag vet inte. Det är så spritt. Ja, nu tycker jag att sparka någon för att man kan se smäller högre än det här, måste jag säga. Ja, det är ju inte bra, säger vi. Det är inte bra, men det här är ju mer bara, okej, den här orkanen bara drog loss och fick folk att lämna hem och folks hem blev förstörda. Alltså, där, jag ska kapitalisera på det. Dingo fuck yourself, alltså. Fortsätt. Ja, men inte nog med att den här hurricanen drabbar dem. Nu ska de tvingas lyssna på Gene Simmons också. Ja, det är ju en katastrof i sig. Drabbar. Liksom. Ja, men jag tror som att du tror att överskottet inte är särskilt stort då, som går till offer. Ja, late on, Mikael. Hur många procent får de här stackars människorna som har förlorat hemmen, medan Gene Simmons bara pocketar resten? Vad är det som händer? Men säg så här, de får ingen signerad gitarr i alla fall. Nej, precis. Ja, fy fan. Ja, han kommer definitivt inte att signera deras gitarrer om det skulle vara. Nej, det är sant också. Hade du någon procent på hur mycket han skänker där, Kent, eller? Ja, nej, det är bara överskottet. Men överskottet kan ju vara vad som helst. Vi säger att han tar $1 million för att uppträda, liksom. Och så sen det som blev efter det går till offer. Alltså, det är omöjligt att veta. Mm. Och Gene Simmons är inte den skulle liksom lita blind på, så att säga. Nej. Vid sådana här tillfällen, liksom, att han kör pro bono, eller vad man kallar det. Nej, precis. Alltså. Ytterst växamt. Ja, oh, nej, fuck that guy. Ja, vi fortsätter lite i Gene Simmons anda. Ozzy Osbourne var ju tidigare rapporterat om att Gene Simmons tyckte inte att det var värt att göra en ny platta. För att, ja, det lönar sig inte helt enkelt. Det är inte ekonomiskt lönsamt att göra en ny skiva. Det är Ozzy Osbourne samma sak. Han kommer inte göra en ny skiva för att det är waste of money. Vad tror ni? Har Gene Simmons influerat Ozzy, eller är det så tragiskt numera att det inte är värt att göra en ny skiva om du inte kan liksom tora med den, så att säga? Alltså, jag tror ju att du har rätt i den senaste biten som du säger där, just att touring-biten är där de tjänar pengar. Jag menar, så har det ju varit sedan länge för de allra, allra flesta banden. Det är just det där att de lägger ut skivan för att folk ska ha en möjlighet att lyssna på musiken, men det är från tourande som tjänar pengar, säljer merch och hela den biten. Att det skulle vara ett ekonomiskt problem att släppa skivor för Ozzy Osbourne eller Gene Simmons, det tolkar jag som ren bullshit, även om principen är, om man säger, sann. Men jag tror inte att den är relevant för dem i deras position, ärligt talat. Ja, de är ju sjukt gamla och så vidare, så det är inte så att de kanske, och de har tjänat så mycket pengar att de inte måste trycka ut en skiva, men jag tycker ändå, om man är musiker, borde det ändå finnas något slags, alltså, driv att vilja ge ut ny musik, men kanske inte är så. Alltså, jag känner ju mer just med Ozzy, som ni säger, okej, Black Sabbath sa upp sig efter sista spelningen där, han har ingenting att göra. Jag vet inte om han turnerar med sitt egna band nu heller också, men det måste han göra i så fall. Men alltså, jag vet inte hur länge sedan han släppte en egen soloskiva, men jag skulle inte vara emot det, men det är ju konstigt att som sagt, en musiker sitter där hemma och bara rullar tummarna och petar sig i naven. Jag hade ju blivit skogstokig och, jag vet inte, rastlös utav bara helvete om jag inte hade någonting att göra eller någonting som jag fokuserade på. Jag vet inte ens vad han gör numera. Han var ju på Mayweather-fighten, by the way, också. Ja, men han har ju sitt egna band, eller Osbourne som man kallar det. Ja, precis. Men jag har ju inte hört någonting som någon på jättelänge ändå, så. Nej, precis. Ja. Det är ju tragiskt om det ska bli så, eftersom att de nya musikerna inom citattecken
har ju inte liksom levererar inte samma klass som de en gång har gjort i alla fall. Alltså det känns som att för mig hade det känns svårt att säga det här på ett sätt som får en att inte verka fullkomligt pantad. Det hade känts mer respektfullt mot fansen. Inte för att jag tror att det kanske gör någon större skillnad i slutändan. Om de bara hade sagt att vi har fan hållit på med det här i 45 år. Jag är liksom jag är trött på det här livet. Jag vill göra någonting annat. Det finns andra saker som är viktiga för mig nu. Så att jag kommer inte att släppa några mer skivor. Än att bara säga nej. Det är inte värt att göra det för pengarnas skull. Nej, alltså det, ja, det är ju dels pissar man ju fansen rakt i ansiktet egentligen när man säger så där, tycker jag i alla fall. För då har man ju helt och hållet bara kastat bort illusionen att amen, jag gör det här för att jag tycker att det är kul. Jag gör det här för att jag brinner för musik. Jag brinner för att jag håller på med det för att jag tycker att jag är ändå bra med att och jag har intressanta idéer som folk ändå lyssnar på synligen. Nej, men jag tjänar inte pengar på det här, så jag tänker inte göra det fortfarande. Okej, bra där. Tack och hej då. Nej, det känns som ett stort jävla slag i ansiktet när man håller på och säger att det fanns. Tycker jag i alla fall. Jag vet inte hur ni tycker, grabbar. Jag håller med om att det känns så. Samtidigt så är det ju... Alltså, de är ju inte skyldiga fansen. Nej, absolut inte. Så man kan ju inte se det på det sättet heller. Det är inte så att bara för att jag köper en skiva så har jag någon sorts rätt i att kontinuerligt få musik från dem i liksom tid och evighet. Så är det ju inte heller. Det måste ju finnas någon sorts middle ground, alltså. Men man kan ju ändå tycka att när folk har spenderat så mycket pengar på dem och sett dem live, och alltså skivor och vinyl och allt möjligt skit, merchandise, så kan man ändå vara någorlunda ärlig mot dem i alla fall. Ja, men jag känner inte för det längre. Alltså, jag har ju hållit på med det i 45 år, som du säger, Granström, och jag vill göra andra grejer. Jag har andra prioriteter här i livet nu. Ja, det där var en stor del av mitt liv. Fast på andra sidan så är det inte att vara ärlig att bara säga att nej, alltså pengarna är inte tillräckliga för att jag ska vara intresserad att göra det. Sen kan man ju tycka att visst, man kan ju hoppas att folk har andra intressen än att bara pengar, så att säga. Mm. Men det är väl ganska ärligt att säga att det är där problemet sitter. Jo, i och för sig, men jag vet inte, det känns fortfarande lite för blant för min del att säga nej, det är inte ekonomiskt hållbart, så jag tänker inte göra att... Nej, men okej, det finns ingen passion i det du gör, med andra ord, eller? Det är det musik handlar om för min del i alla fall. Och tar man bort passionen, så vad fan ska man lyssna på till så fall för? Det är ingen idé. Ja. Ja, det är trist att det är så, bara. Ja, absolut. Att det handlar så mycket om pengar. Ja, absolut. Men vi går vidare till filmens värld. Jamie Lee Curtis. Jag trodde du skulle gå in på Gene Simmons igen, en jävel alltså. Men ja, fortsätt. Frontfigur i Kiss. Ja, precis. Frontfigur i Halloween. Yes. Snål jävel. Är hon snål? Tantfrisyr. Ja, det är tantfrisyr. Nej, fy fan. Kör på. Men Jamie Lee Curtis återvänder till Halloween-franchiset. Ska komma med i uppkommande Halloween- uppföljaren här, trots att hon Kennes karaktär mördades i Halloween Resurrection. Nice. Kontinuitet är underbart. Har du något intresse av den här filmen? Nej, jag hade hellre vilja se en Freaky Friday prequel i så fall. Där snackar du horror. Ja, det har jag horror. Lindsay Lohan och Jamie Lee Curtis i samma film. Imagine the horror alltså. Nej, men alltså, jag vet inte. En fisk som heter Wanda är ju bättre, tycker jag. Så någonting på det istället, kanske. Jag vet inte. Kanske. John Cleese, innan han dör igen. Tot, snälla. Innan han dör igen? Innan han dör. Kom igen nu, kör på. Ja, men jag tror att det här måste innebära att det blir liksom Jason Goes to Hell-aktigt med Jamie Lee Curtis. Så att de liksom... Någon måste återuppliva henne. Jo. Eller så twisten är helt enkelt att de återupplivar Jamie Lee Curtis, och så visar det sig i slutändan att det är hon som är mördaren, och att hon liksom klarar sig inte utan Michael Myers, och så blir det en sån här psykologisk grej över det hela. Mommy? Ja, precis. Det var det jag tänkte, att det blir att hon är Michael Myers i slutändan. Surprise bitch, och så tar av sig masken, och så bara har du någon med grått vitt hår där som står där och ser tantig ut på. Nice.
Men just få se hur det där blir. Mest troligt en flopp. Men, ja, men John Carpenter är med på torn, så mest troligt blir det magiskt. Skulle han producera eller vad var det? Lite oklart vad han har för roll, men han finns oklart om det bara är att han ger filmen sin blessing efter att han fått en miljon i fickan, eller om det är liksom så att han verkligen är on location. Det är det jag tänker. Det är lite oklart. Okej, okay. Men det är det jag tänker, men de sitter vid sitt stora mahogny skrivbord, räknar pengarna han har fått från det här, och sen så får han något samtal bara, is it okay if we do this, John? Bara, yeah, I don't care, but do whatever you want. Och så bara, we got the blessing, but go for it, go! Och så bara floppar den totalt. Han är så skön för att han är brutal. Han säger bara att, exakt det du säger nu, säger typ bara, ja... Typ får han frågan liksom, vad tycker de om att de ska göra om dina gamla filmer som är klassiker typ. Mm. Alltså, så länge de betalar mig för det så är det grönt ljus liksom. Ja, ja. Det är den där bryr sig om. Men vi går vidare till Star Wars. Vi pratade ju förra avsnittet om att episod 9 sparkade Colin Trevorrow som skulle regissera filmen. Mm. Och nu är det klart vem som tar över. J.J. fucking Abrams. Ja, det. Som jag sa till dig, han kommer ju bli sparkad om 3 månader. Mark my words, alltså. Det kommer bli creative differences igen. Alltså, med tanke på hur mycket jävla han pissa och gnällde efter senaste filmen han spelade in, så ja, det kommer inte sluta bra det här, alltså. Det kommer inte göra det. Alltså, jag tror även på, om man säger J.J. Abrams, när han är ointresserad, kommer det ändå att vara en snygg film. Jo. Om det är en bra film är en helt annan fråga, men jag tror att det räcker med glitzen så att säga för att folk ska svälja det. Mm. Jag tror det. Det spelar ingen roll om han gör det på liksom autopilot. Du drar ner på referenser från gamla filmer så kanske kanske kan bli något. Jag ser här inne i min kristallkula att jag förespår att det kommer vara mycket lensflares och fanservice i de här filmerna. Var det så mycket lensflare i episod 7? Jag får att han drog ner det ganska kraftigt, det var inte så jämfört mycket med Star Trek-filmerna i alla fall. Jag jävlar spar lite. Star Trek är 80% lensflare. Ja. Alltså. Vad tror ni, är J.J. Abrams, är han den nya, den här liksom som bend over för studion, som han har liksom ingen egen röst längre, utan han är den här som man går till. Vi behöver någon som kan ta order liksom. Eller tror ni att det är för att han lyckas så bra med episode 7? Jag tror att det är en kombination av de två sakerna. Dels så var ju episod 7 extremt framgångsrik oavsett vad man tyckte om filmen i slutändan. Men sen, han har ju alltså en visuell stil som jag tycker är väldigt, åtminstone jag och jag tror att många andra tycker är väldigt tilltalande. Och det är ju så att filmerna är jävligt, de är fina, de är snygga att se på helt enkelt. De är underhållande för att de är visuellt stimulerande så att säga. Och jag tror att det kommer att räcka jävligt långt, speciellt när det kanske är så att studiorna har väldigt, väldigt mycket att säga till om när det kommer till den kreativa aspekten av filmskapandet. Mm. Ja, det är ju lite så. Den här ska ju liksom leverera worldwide och då är det kanske inte så här superintelligent dialog eller liknande som jag lyckas, utan det är ju hur häftig den ser ut ungefär. Mm. Ja, precis. Det handlar om att träffa alla olika demographics så hårt som möjligt och liksom klämma in någonting som alla kommer att tycka är okej, även om ingen kommer att tycka att någonting är fantastiskt. Nej, ja, precis. Ja, vi får se. På ett sätt är det, eftersom att han liksom var med och startade den nya trilogin, eller ska säga det, så känns det väl ändå logiskt att han är med att ta över den här. Men det här med Colin Trevorrow verkar ju vara, ja, det är väldigt skumt. Mm. Ja, när vi ändå är inne på regissörer, Patty Jenkins är klart nu kommer regissera Wonder Woman 2. Mm-hmm. Och får ju lite en högre lön än tidigare, och det borde hon få eftersom att första Wonder Woman slog liksom, ja, hur många rekord som helst för DC Universe. Vad säger du om det?
Absolut välförtjänt. Jag tyckte att den första filmen var väldigt välregisserad. Vi har sagt tidigare när vi recenserade och pratade om filmen. Det största problemet är den där fullkomligt meningslösa och tråkiga CGI-striden i slutet som DC verkar vara tvungna att stoppa in i alla deras filmer. Har vi tur så kanske vi slipper det den här gången, och jag tror att slutresultatet kommer att vara långt mycket bättre än långt mycket, mycket bättre för det. Och jag tycker definitivt att hon gjorde ett så pass bra jobb i den första filmen att hon definitivt förtjänar att få en höjd payday så att säga, och få göra den andra filmen också. Mm. Hon fick ju runda slängar $1 million för den första filmen, och nu får hon $8 million sägs det. Vilket då ska vara i närheten av det Zack Snyder fick för Batman v Superman till exempel. Ja, men det känns ju bra att hon är med. Jag tyckte om den filmen som fan. Och det känns som att hon har liksom förtjänat förtroendet. Liksom att kanske inte kommer att vara lika mycket studio interference i den här filmen. Med tanke på hur bra den första gick. Vi får se. Vi avslutar med den här. Vi är på svensk mark. C-more och SFI har ju tagit fram svenska filmer som ska ge nyanlända en introduktion till svenska språket och svenska sedvänjor. Ja, alkoholism och jag vet bland inte. Annat. Bland annat är det Sällskapsresan då, som ska visas upp för nyanlända för att de ska få ett hum om deras bild av Sverige liksom. Jag läste i Svenska Dagbladet en ganska kul recension eller krönika, eller man ska säga det. Mm. Då var det budskap till nyanlända: ge bort åsna som bajsar sig. Ja. What? De köper den här på marknaden där. Ja, åsna. Ja. The gift that keeps on giving. Oh, Jesus. Känns som att de hade kunnat välja en annan filmserie, eller vad tycker ni själva? Alltså, jag vet inte, alkoholism som en central del i en filmserie är inte så jättehype kanske, jag vet inte. Jag tror att kommer man från en, det beror på i och för sig hur hårt troende man är, men det är en stor del av dem som inte dricker överhuvudtaget, så det kanske behövs en kulturkrock för att få dem att komma till mellan, någonstans mitt emellan, inte vet jag. Mm. Ja, okej. Ja, och just det, vi tar det är en massa andra filmer som Mitt liv som hund, Så som i himmelen och så vidare. Blackjack, vilket också är ett märkligt val. Men om man säger, om vi begränsar oss till Sällskapsresan, vad får de liksom för bild av Sverige? Det är väl hur Sverige, nidbilden av Sverige på typ 70-talet eller när kom filmen? Ja, 70-80 där. Ja, precis. Ja, men alltså jag skulle ju säga mer just det med alkoholismen överlag. Han, fan, jag kommer inte ens ihåg vad fan han heter, men det är ju han det andra. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Skitsamma, vi går vidare. Ja, precis. Sen är det ju, jag vet inte, charterresor som blev populärt på 70-talet där. Hur jävla awkward folk som åker på charterresor är. Det får de intryck av. Jag vet inte, riktigt mer så här, bara... Nu är det så jävla länge sedan jag såg dem, så jag vet inte riktigt vad jag ska dra ut på det här, men ja. Jag vet inte, du får ju inte ut någon riktigt bra representation av landet kanske, genom att kolla på Sällskapsresan. Det blir inte så en integrationsintrofilm för de som kommer hit första gången. Det tror jag definitivt inte. Alltså, jag tycker det intressanta egentligen är ju att man väljer att integrera nysvenskar, om vi ska kalla dem det, genom att visa en film om hur svenskarna flyr från Sverige. Ja, precis. Ja, precis. Det är det liksom Jimmy Åkesson som har valt filmer, eller hur? men alltså, jag älskar Sällskapsresan som filmer. Jag tycker de är kungliga, men det känns jäkligt märkligt alltså att den liksom skulle vara... ge liksom en bild av svenskar är. De filmar mycket, de reser mycket, de köper åsnor som bajsar sig. Mm, mm. Ja.
Jag vet inte, det känns inte riktigt som sagt introfilmen för att komma hit. Bara, så här lever vi. Vi lever på charterorter och gör bort oss totalt på semestrarna. Nice, då vet vi. Jag är lite ledsen nu att de inte valde typ någon där Beck-film eller någonting åt det. Ja. Ja, men, om ni hade fått välja film för det här ändamålet, vilken skulle ni ta då liksom? En svensk film. Är det Beck, Gamen? Göta kanal. Alltså jag skulle ta Svull och Grider i alla fall. Ja. Bästa skildringen av svenska samhället någonsin liksom. Fy fan. Ja, men det är väl typ sätta på Agne och Svullos serie på repeat egentligen. Det är det jag känner också. Men annars är det väl, jag vet inte, någon Beck eller Wallander-film bara för att skrämma skiten ur om hur jävla dålig vi är på att göra film. Ja, ingenting där. Mia Hassel med Oldre Pass. Ja, precis. Hur hårt Sverige är. Vi är så här hårda, men snälla, kom in i alla fall. Alltså, vi får se hur det går för dem. Ja, alltså hur många åsner som skiter ut cigaretter kommer att gå omkring på gatan, menar vi då? Det kommer ju bli en influx nu när de har sett på Sällskapsresan. Det kommer ju förpesta deras sinnen egentligen. Det där är som är Pogs, Fidget Spinners. Den som importerar de åsnerna kommer ju bli miljonär liksom. Ja, ja, absolut. Liksom. Det är nästan så att vi borde hoppa på tåget och göra den affärsplan redan nu istället. Ja, men det var allt för nyhetssvepet den här gången. Vi går vidare till programmets recensionsdel. Yes, då kan ju du få förklara, Kent, med tanke på att du som har valt film för veckan, vad det är vi ska se på, eller vi har sett på och pratat om. Mm. Den här veckan har vi kollat på dokumentären då, inom citattecken, Some Kind of Monster, ja, med Metallica. I'm not enjoying being in the room with you playing. I don't understand who you are, okay? I realize now that I barely knew you before. It's been a beast, and it's sucked a lot of me into it. Ett filmteam har följt Metallica när de skulle spela in sin nya skiva som slutade med att det blev Saint Anger då. No. Men anledningen till att jag valde den här är för att vi har ju snackat mycket om Metallica. Det är ju, förutom att det är liksom det mest populära rockbandet idag, eller kan man väl lugnt säga, de säljer ju liksom mest skivor och så vidare. Det är de skrivs mest om ungefär. Och så har vi pratat om Ty Trujillo, och här har vi när Robert Trujillo kommer in i bandet. Vi har, ja, men det är mycket som sammanlänkar det vi har snackat om innan, så därför tyckte jag att det skulle vara kul att gå tillbaka och kolla på den här dokumentären som då finns på Netflix för övrigt. Upplägg, jag vet inte om finns det spoilers i en dokumentär, behöver vi bry oss om spoilers, tycker ni, eller? Nej, jag tror att vi ska köra bara på rakt. Alltså, ja, det tycker jag. Det är ju som ingen genomgående handling egentligen som kan spoilas. Om det nu är någon motförmodad som inte vill ha filmen spoilad, så ja, kika in på Netflix, kolla igenom filmen och kom tillbaka hit. Det är svårt att snacka om den filmen eller dokumentären utan att nämna vad som händer i den liksom. Den är jävligt rörig. Ja, precis. Jag tänkte bara skulle dra, innan vi börjar prata om själva filmen, så kommer vi säga att tanken var ju att det bara liksom skulle bli, eller påstår de i alla fall, att det skulle bli, de skulle bara följa banden och skulle spela in en ny skiva. Mm. Men det hände ju en del andra saker som gjorde att bandet helt plötsligt var på väg att splittras. Mm. Och de valde att fortsätta filma trots det här. Och istället för att det skulle bli liksom en promotion-grej för nya plattan, så blev det en dokumentär där man liksom får följa medlemmarna i bandet. Hur de har att splittras, hur de liksom kom ihop igen som grupp och så vidare. Så väl det. Och innan vi börjar, hade ni sett den här, såg ni när den var ny eller har ni sett den tidigare? Eller hur, vad har ni för relation till filmen liksom? Det är faktiskt första gången jag ser den. Ja. Det är ingenting mer jag kommer säga här och nu. Folk kommer få reda på det under den här recensionen. Men jag var relativt underhållen under den här dokumentären, citationstecken.
Jag såg den när den var relativt ny i alla fall. Jag tror att jag har den på DVD någonstans i gömorna. Åh, fy fan. Jag såg den inte när den var helt ny, men när den kom ut på DVD såg jag den kanske något år efter att den gavs ut eller liknande. Mm. Och jag har ju aldrig varit ett superfan av Metallica, men jag började lyssna på dem på de skivorna som folk hatar liksom. Reload var ju första skivan jag köpte. Anses att vara liksom den sämsta av fansen liksom. Eller Die Hard fansen. Och Garage Inc. cover-skivan. Mm. Och sen, det var ju kort efteråt så kom den här filmen ut. Och när den här filmen kom ut, när jag såg den, då dog Metallica för mig. Alltså, jag respekterar dem för att de ger ut den på så sätt som de har gett ut den, men man såg inte på bandet med samma ögon efter den här dokumentären, kan man säga. Nej, det kan jag hålla med. Jag tror att många som inte har sett dokumentären, man har ju garanterat sett någon klipp på YouTube eller något sånt där. För jag kommer ihåg, det som var riktigt intressant, det var att se liksom auditions för den nya basisten, liksom hur det gick till, och man fick ju verkligen se. Ja, man fick liksom en inblick, och jag tror att mångas hat för Marshall Mathers, nej förlåt, Lars Ulrich. Det är ju som Eminem i den dokumentären, alltså. In the early days. Mångas hat för honom tror jag kommer också från den här dokumentären, liksom. Tror inte det, eller? Alltså, jag tror nog att det är Napster-grejen specifikt. Mm. Jag tror inte att det är dokumentären i sig som... Ja, men om man bortser från Napster, att han är liksom en douchebag bara. Alltså, inte att han är liksom girig och vill ha mer pengar, utan... Jag som ändå är hardcore-fan av Metallica ska jag ändå säga så här. Jag har ju alltid hatat Lars för att han är så jävla värdelös på trummen och verkar skita i allting. Så för mig är han en douchebag på det sättet. Och för mig har ändå James varit en central del. Han är ju typ den bästa i bandet för mig numera i alla fall. Men sen jag såg den här hela dokumentären så... Jag vet inte, båda de två är ju douchebags rakt igenom egentligen. Alltså det är så sinnessjukt. Det är ju Battle of the Minds och vem det är som är den största douchebaggen egentligen. Och så har du Kirk Hammett som sitter där som en efterbliven femåring på hörnet och inte gör någonting. Han bara sitter där och gnäller över att, ja men fan, ska vi ha solo med i låten i alla fall, eller ska vi ha det? Ska vi ha det? Och så typ klappar James honom på huvudet och skickar iväg honom ner för korridoren typ. Ja, precis. James Hetfield får mig en helt annan bild också, eller... Att han också, men tillsammans bildar de två, kommer de ju nästan upp i Gene Simmons nivå, alltså tycker jag. Ja, det är ju, ja, alltså det... Girighet, ego och, ja. Ja, egon. Han är ju the straight man, liksom. Han är liksom tittaren ungefär. Han ser bara liksom hur de här Battle of the Egos äger rum, liksom. Han har ju det mest normala förhållningen till det här, skulle jag säga. Ja, men så är det. Kör du Grönström? Jag är väl åt andra hållet jämfört med er, känner jag. Jag blev då betydligt mer sympatisk mot Lars Ulrich efter att ha sett den här. jag kommer ihåg vad jag såg. Hur fan här, du var alltså. Inte så att han inte verkar vara en douchebag. Men för mig känns det som att om jag skulle vara fast i ett rum med James Hetfield som han är i den här dokumentären, så skulle jag också förvandlas till en douchebag jävligt fort. Jo. Ja, det är sant. Det är sant. Mm. Ja, men ska vi gå in med filmerna? Jag tänkte att vi skulle ta en lite hyfsat kronologisk ordning. Liksom. Ja, försök till det i alla fall. Det gör vi. I just feel so disrespected. I spent a large amount of my time trying to, like, downplay my ego and be an example to the other guys. I was straight up with you. I think it's stock. Which part of that is unclear to you? What have you been doing? Picking at me all night. Save up the tension. Tension produces results. Filmen börjar då med att Jason Newsted, basisten, lämnar bandet efter att haft ett bråk med James Hetfield. Kommer det fram? Jag tror inte det kommer fram i dokumentären, men det får man veta i efterhand att... Ja, han säger ju, vad heter det, han säger i dokumentären att det var för att James Hetfield inte lät han göra någonting annat än Metallica. Mm. Ja, precis. Han hade något eget sidoprojekt, Echo Chamber eller vad det heter. Nej, Echo Brain. Echo Brain.
som han ville, för att han var ju som då för Kirk Hammett, som man säger i dokumentet, har varit i 15 år, så har inte fått vara med och skriva låtar, liksom ingen. Det är Lars Ulrich och James Hetfield som liksom sköter allting. Sen så och han ville ha något projekt på sidan för att liksom få utlopp, för att liksom vara med och skapa sin egen musik och så vidare. Precis, precis. Sen så har de just, alltså det har ju gått fram nu, jag har ju vetat om det innan, men dokumentären tar ju upp det lite, att de har stått och pissat på honom, har varit dryga mot honom och jävlats med honom hela tiden, bara för att det var the new guy. Och det har ju pågått i typ 15 år, så det, han drog ju upp på grund av dels det, och sen så att han inte fick vara med och bidra i den kreativa processen. Ja, men det, jag har sett en intervju med Jason Newsted där han berättar liksom varför han lämnade, och det var ju för att Metallicas management tyckte att det här nya bandet som Jason höll på med var så bra, så att de ville pusha dem lite mer. Okej. Och det tyckte inte Hetfield om, för att han ville liksom att de skulle, för fan, det är Metallica som är nummer ett. Okej. Och då var det under, ja, det här, massa sådana här små tjafs, men sen när de skulle spela in, jag tror att det var en intervju för någonting, där typ årsdagen när Cliff Burton dog, han dog ju i Sverige i en olycka, förra basisten, originalbasisten. Och då var James Hetfield, för folk frågade om, typ, ja men fan vad bra det låter liksom, det blir bra där liksom, och så att de skulle pusha dem, och så frågade James Hetfield bland annat typ, are you gonna sell t-shirts and stuff? Och så han bara, yeah. Och då var det liksom, då brann det för Hetfield liksom, skulle han tjäna cash eller t-shirts och grejer för någonting annat än Metallica liksom, det köpte ju inte han, alltså, och då blev det, och då kände ju just att bara, fan, kan jag inte ens få göra det här, ha det här lilla sidoprojektet, och liksom de tror på mig, det var inte han själv som liksom pushade, utan Metallicas management tog hand om det här också. Och det tyckte inte Hetfield om. Han säger väl i dokumentären något i stil med att jag vill inte att han skulle ha det bra på någon annan ställe än Metallica. Liksom, ja, precis. Till James försvar då. Det här var ju under perioden där han var gravt alkoholiserad också. Och jag vet inte, egocentrisk. Top of the fame efter att Black Albumet hade kommit ut. Så, och det visar de ju upp massa klipp på egentligen, att de håller på att snacka skit med managers och sånt, som bara, ska du inte lägga på alltså lyrics på den här raden när vi spelar in, då bara, tror du vi ska ha lyrics eller ska vi ha lyrics så får du sjunga i så fall, för jag tänker inte sjunga, fuck you, bara okej, okay? Och så klipper de bort det egentligen, men ja, alkoholika är ju det som har förstört Jason Newsteads tid i bandet i alla fall. Det kan jag ta och säga. Garanterat. Jag tycker skönaste inledningen är James Hetfield liksom. Ja, men han kör liksom motorcykel, Davidson-aktigt, och en super, vad kallas det, dragsterbil med liksom flames och dödskallar på sidan. Precis. Typ, det här gör jag för att vara mig själv, för att slippa uppmärksamhet. Och så kör han liksom de mest skrikiga fordonen någonsin som lever om med att spela planeten liksom. Ja, för fan. Jag vet inte vad, en bra detalj jag gillar med den här bilen är att växelspaken skakar som man hade Tourette's liksom. Ja, exakt. Nej, för fan. Ja, ja, men det finns... ja, men det stora grejen med den här dokumentären, det är då när de tar in en, vad säger, de ska börja gå i terapi. Ja, precis. En psykoanalytisk, psykoanalytisk terapeut i stort sett. Så han sitter där och typ pratar om sina känslor med dem och allt möjligt skit. Och det vi kan komma in på det senare kan vi göra, men det är det som händer. Och så har de terapisektioner i filmen. Och det går ju inte alltid så bra. Det är där som är det bästa med dokumentärer. Det är de här terapitomtalarna. Alltså, herregud. Ja, det kommer till ett underbart klimax som vi kommer ta upp lite senare med tanke på att vi ska försöka köra det här kronologiskt nu. Men de får ju en fin konfrontation med honom sen också, vilket vi kommer ta upp sen. Men ja. Ja, men de sitter liksom och ska berätta om sina känslor ungefär och så vidare, för att, och den här psykologen har ju släppts ner i typ, ja, vad fan ska man säga,
andra världskriget. Ja, jag tänker mig typ nionde nivån på Dantes helvete. Det är stort sett där. Alla kättare sitter där och bara typ det brinner överallt och ingen kan fixa någonting, utan det är bara everything has gone to shit. Men vad säger du om det roligaste med det här, det är att liksom de ska börja skriva låtar tillsammans, ja, just det, för just första det. Gången någonsin ungefär. Vad säger de om processen när de liksom ska pussla ihop lyrics och musik och så vidare? Jag tycker att de har ju någon form av, jag vet inte, högre känsla om sig själv när de sitter och håller på och lappar ihop olika textrader och bara, det är som att vi skapar Frankensteins monster. Och så kommer ju the titulary jävla drop där, va? It's some kind of monster, va? You just had to, didn't you, you sons of bitches, alltså. Ja. Jag vet inte om det är jag som är cynisk, men tror ni att vissa delar är scriptade i den här så kallade dokumentären? Ja, med tanke på att första delen är så... Nej, jag tror inte, bara för att jag tror inte att de har talangen nog att göra det. Alltså, ja, men okej, kanske inte scriptat, men vad de vill liksom få fram, så att säga. Vissa saker är överdrivna i alla fall. Vi säger så här, Kent. Alltså, det som är grejen, det är ju samma sak som alla dokumentärer, och det här är ju inget undantag. Det som du klipper bort är ju minst lika viktigt som det som du behåller i filmen när det kommer till att liksom visa budskapet eller meddelandet. Det är ju inte så att de bara klipper bort random bitar, utan de klipper ju där de klipper för att de vill visa en specifik bild av bandet, så att säga. Mm. Mm. Jag tror mer på det faktum att den här dokumentären, om man nu kan kalla det, är två delar egentligen. Första delen är strictly promo-grejer för albumet som de ska släppa ut. Det är fruktansvärt skriptat och det är det som lyser igenom. Det är det jag tror att du tänker på, Kent. Och andra delen av filmen är en någon form av karaktärsstudie kring bandet och hur fan de håller på att fallera och bara allting skiter sig helt och hållet. Grejen med den här filmen är att den är lite klippt som Pulp Fiction för min del. Den är lite all over the fucking place. Och det som gör att den känns så pass skriptad är att de lägger in just de här promo-grejerna någon gång ibland när det känns relevant. Och sen så tar de upp det där med att bandet håller på att gå åt helvete. Bara för att bryta upp grejen där egentligen. Men alltså, den är klippt på ett så sätt så att man vet inte riktigt vart den börjar eller slutar. Men jag tror ändå att den är filmad på två sätt i alla fall. Ena sättet är promo-grejen och andra är någon form av dokumentärsaktigt kring bakom kulisserna i bandet. Det är det jag tror i alla fall. Ja, det jag ska komma ihåg på den här som gör mig lite så här skeptisk till den här, det är ju att Malika själva ligger bakom filmen och dokumentären. Precis. Alltså, som sagt, det skulle vara ett promo-grej, men sen valde man att fortsätta filma enligt dokumentären. Jag vet inte hur sant det är, men för att de ville visa att det blev liksom en dokumentär då, istället för liksom bara hur plattan spelades in liksom. Mm. Ja. Men för att när man får lite insyn hur det funkar med tv och sånt här, alltså visst, vissa dokumentärer smyger bara in en kamera liksom utan att det påverkar någonting, men när de sitter vid ett bord och så här, då vet man liksom, det är den som filmar som säger typ, ja men om James sitter här, Lars sitter här, du sitter där och så kan vi filma här, så prata lite om bandet eller nya skivan, alltså det de säger är ju kanske det kanske är äkta det mesta av det, men det är ändå arrangerat på så sätt liksom, det så funkar det bara. Vad tycker du om Lars fuckscen då, när han skriker ut sin frustration mot James i hans ansikte då bara? Alltså den tror jag inte är for real. Nej. Alltså, jag tror att de klipper i den också. Han, ja. Han är ju sur på James Hetfield. Nu hoppar vi lite grann framåt här, men han är sur och skriver. Han sitter på ett bord för det första, han sitter inte på en stol. Mm. Alla andra sitter på stolar och säger typ fuck, fuck. Och så går han fram till dem och skriver fuck i ansiktet till honom. Ja, det är sådana bitar som gör mig skeptisk alltså till hur... Mm. Alltså skulle Hetfield gå med på det, skulle han vilja att det visas och så vidare. Ja, jag vet inte. Kanske. Who knows, men... Ja, jag är lite skeptisk där också faktiskt. Det var därför jag tog upp den. Men vi fortsätter
på den här kronologiska resan i Metallicas nedfall i och med spelandet av Saint Anger. Ja. Ja, men det, nästa steg blir att Hetfield och checkar in på rehab eftersom att han har problem med alkohol och så vidare. Ja. Och är borta, var det upp till ett år tror jag. Ungefär ett år, vad jag förstår. Ja. Och han pratar inte med någon i band, eller han pratar inte med Lars Ulrich någonting, det är bara Kirk. Ja, Kirk som har kontakt med honom, vilket jag tycker är ganska kul. Och han då ska återberätta vad han har sagt liksom. Ja. vad säger de om det? Alltså det säger han en hel del, hur mycket de här hatade varandra. Ja. I alla fall då liksom. Hör inte av varandra på ett helt fucking år liksom. Dels det, men alltså det jag känner, Kirk får ju gränsa lite där egentligen, men han tar ju inte åt sig någonting med tanke på att de målar ju upp honom som jag säger, alltså han är ju en femåring egentligen. Jag har ju börjat surfa nu och jag har slutat med droger och dricka, för det funkar ju inte för mig, för man kan ju inte surfa bakfull. Och jag vill ju bara chill stämning liksom här i bandet, men de där två håller ju på att slakta varandra verbalt varenda dag man sätter sig i studion, alltså jag vet inte vad jag ska göra. Han är ju, jag vet inte om man hittar någon bättre liknelse. Jag sticker in med det här. Den här surfing-grejen, det är ju en sån grej som pratat och arrangerat. Mm. Det är ju liksom, de har ju ett år, de har ingen aning vad de ska göra. Nej. Typ, ja, men vi behöver lite andra, behöver fota någonting annat än när du sitter i studion. Har du ingenting du gör på fritiden? Så jag vet inte fan, så typ. Ja, det enda jag har är väl typ att surfa. Ja, men surfa, perfekt. Vi åker ut och ser när du surfar och så pratar lite om det och sådär och vad du gör. Så får man lite, vet lite om det också liksom. Alltså ja. det är så uppenbart arrangerat. Jo. Alltså för att man märker att han kan ju knappt surfa och det är ju inte så att han liksom brinner för surfingen liksom. Men han klämmer ändå fram något för att vara schysst med dem ungefär. Mm. Han är stort fan av Bela Lugosi-filmen i alla fall, det är han. Så... That's a thing. Mm-hmm. Ja, men vad har du för åsikt om Kirks koppling till James där då, Granström? Du har ju ändå sett filmen tidigare, så... Alltså, det är som vi säger, han är ju definitivt den som hamnar i skymundan lite grann, men han verkar ju vara ganska bekväm med platsen sin, så att säga. Ja, men han har ju accepterat platsen, det verkar ju som att så länge han inte är hotad där på något sätt så verkar det inte vara något problem. Man ser ju att enda gångerna som han verkar vara liksom obekväm, det är ju när han måste mediera mellan Lars och James. Mm. Han verkar ju vara ganska bekväm med att göra sin egen grej. Mm. Ja, men han spelar typ ett av världens största rockband just nu typ. Ja. Och tjänar miljontals dollar. Han får göra, som säger, han gör sin grej liksom. Men jag tycker det roligaste med han, det är när han berättar att man förstår ju varför, men att han jobbar på att han har typ inget ego och han jobbar på att göra det ännu mindre. Och man förstår ju varför, för det finns två så gigantiska egon som gör att hade han haft ett ego, då hade ju Metallica aldrig funnits. Nej. Alltså, inte en chans. Det känns som att det är lite han som håller ihop bandet lite grann. Ja, det känns som att det här är... Ja, så är det. Det här är lite, jag vet inte om man kan hitta någon bättre liknelse under den här recensionen alltså, men det här känns ju mer som att det är två föräldrar som står och skriker på varandra och så har han barnet i mitten som har lärt sig att blockera ut allt det skitsnacket egentligen och gör sin egen sak på. Kommer ju bita honom i röven om några år, men alltså det, ja, jag vet inte. Ja, han är ju som sagt the straight man, han är ju lite som jag tror att de flesta hade varit i hans situation. Och jag tror väldigt få identifierar sig själva med Hetfield och Ulrich, om man säger så. Ja, när det smäller upp så han, mycket. Han har väl säkert insett att det finns ingen mening att börja ha ett ego nu, så att säga. Nej, det är lite far too gone. Det, alltså. Det tåget har gått. Ja, det är lite far too. Det tåget gick för 20 år sedan. Jag menar det är 20 years in the making, så det, du sätter inte upp det mot sådana egon nu egentligen. De har byggts upp för mycket, de är på två stora jävla pedestaler, så det är ingenting du kan slå ner, utan de kommer bara pissa verbalt på det. Även säkert fysiskt också, om de får chansen. Ja, precis. Vi ska återvända till Kirk lite längre fram, men vi hoppar vidare till Dave Mustaine kom in. Yes. Gitarrist som fick kicken från Metallica en gång i tiden. Mm. Berättade sin story och
något slags terapisamtal med Lars Ulrich då. Mm. Och vad säger du om den scenen? Alltså, jag vet inte hur Dave Mustaine är i verkliga livet, om han är som han verkar vara där eller om det bara är för att de har klippt det på så sätt, men han verkar ju vara en whiny little bitch alltså. Ja, men det är han. Han var det då i alla fall. Det var ju väldigt mycket, vi har jag är nummer två, jag får inte riktigt samma chans som ni, ni douchebags, jag förtjänar en ny chans och lite sånt där. Givet så är klart, bara, man hade ju kunnat ge honom en större chans än att säga bara, ah, men du ser uppe för mycket, hej då, bara okej, okay, tack för det. Med tanke på att han var där ju typ, ja, kör du. Jag tror att problemet där, han gick ju vidare och bildade Megadeth, för ja, som inte vet, men problemet där är att han har ju också det där gigantiska egot. Jo, jo. Som Ulrika Hetfield här, och jag tror att alltså, de var väl tvungen att ta bort något där. Det har ju som funnits olika historier varför han fick kicken. En var ju, som Mustaine själv har sagt, att han, James Hetfield sparkade på hans hundar och då slog han Hetfield på käften, och efter det så som bara liksom kört med bandet. Men jag tycker det är jäkligt kul liksom. I would like to talk to my little Danish friend. I remember us talking about smoking hash in the ground through a hole. Alltså de här grejerna liksom. Ja. Ulrik, my little Danish friend. Jag kände så jävligt roligt alltså. Ja, men som han är ju en whiny bitch, och som man säger, han, anledningen till att han bildade Megadeth har jag förstått var ju för att han liksom ville tävla med Metallica och visa att, ja men fan, ni gjorde ett misstag som släppte mig och nu ska vi bli nummer ett. Mm. Och de var väl typ nummer två, sålde liksom 40 miljoner skivor eller vad var. Ja. Men han var ändå inte nöjd för att Metallica sålde mer. Ja, precis. Så. Men alltså det där. Ja, ja, men så är det. Men sen, alltså, nu vet jag inte vart det var jag såg, det var väl någon, jag såg det på Wikipedia, men det var ju någon intervju som Lars Ulrich hade gjort efter att Some Kind of Monster släpptes, där han bara sa att, ja, så visst, det är bra, men han var med i mindre än ett år, han spelade inte på någon officiell release och det var över 20 år sedan, liksom, hur länge kan man låta en sån grej definiera sitt hela liv ungefär? Jag menar, det är det intrycket man får av Dave Mustaine. Alltså, mm. Visst, han är jävligt, jävligt bra musiker, men den mannen, han liksom, allt han gör verkar ju vara som att försöka återfå någon sorts chans som han aldrig skulle få igen i vilket fall som helst. Mm. Ja, precis. Idag är ju poler med Metallica igen, men de har ju varit liksom dödsfiender, och det är ju jäkligt märkligt att det kan vara så under så pass lång tid som du säger. Och han har ju liksom inte gjort något, han har inte lärt sig läxan, för att han har ju i sin tur kickat ut bandmedlemmar på löpande band liksom, mm. av olika anledningar. Främst för att de har tagit droger också, vilket han har varit ganska skyldig till också. Så ja, jag vet inte, det blir så lite hycklar status på det egentligen. Och egentligen kan man inte ha sympati för någon av dem som är involverade här, med tanke på att de gör minst samma fel som de själva, ja, vill att andra ska rätta till. Så jag vet inte, det blir lite så här hycklar status på allihopa här i slutändan. Så det är ingen som kommer ut härifrån skinnande ren direkt. Mm. Yes. Ja, men i väntan på att Hetfield kommer tillbaka och ger besked om bandet ska leva eller inte, så kör ju Echo Chamber, eller vad heter de, Echo Brain, kör igång. Och de åker ut till en konsert där som man ska lira på. Ja, just det. Kirk och Lars. Och han som mixade plattan, tror jag. Bob Rock. Ja, precis. Vad säger du om den scenen? Alltså, den känns, ja, där har du skriptat deluxe alltså. Jag kan inte tänka mig något annat än att det är skriptat. Sen så, om det är så att Jason bara bailar, så förstår jag honom helt och hållet alltså, med tanke på vad fan de har gjort med honom alltså. Jag hade inte velat ha kvar och prata med Lars Ulrich efter att de har snackat så mycket skit och bara dragit ner ens självförtroende och så här, och bara pissat på ens egna nya produkt bara för att man inte ville promota den.
eller man får inte hålla på med den för man ska ha hela sin fulla jävla odelad uppmärksamhet på ett band där man blir skitkastad på hela tiden och inte får komma ut rent tekniskt sett som en musiker. Jag vet inte. Då hade jag också nog fan dragit. Ja, precis. Han drog. De skulle gå backstage och träffa honom efter konserten, men då hade han dragit. Ja. Ja, klockrent tycker jag. Och då, efter det så känner Lars Ulrich typ att han han känner sig som en riktig loser. Ja. Och säger att Jason is the future, Metallica is the past. Ja. Och så börjar nästan grina liksom, när han inser att liksom, ja, okej. Okay. Det är ju en magisk scen, alltså. Det är en magisk scen. Åh, herregud, alltså. Jason Newsted är framtiden. Metallica is the past. Ja, så jävla bra. Och så när de pekar, ja, han jobbar ju i studion. Han jobbar också i studion. Ja, du, vad känner det till egentligen? Alltså, det är ju helt onödig scen egentligen när de sitter där och bara petar ut dem som jobbar på plattan i studion. Alltså, det är så jävla pantat. Ja, men det stärker den tesen om att typ, ja, men alla management och studiogänget älskar det där bandet liksom. Ja. Och liksom tycker att det är väl liksom roligt att hålla på med Metallica ungefär. Jag tycker att det är som humor med den. Ja, jag vet inte. Det känns mer som att det faktum att folk jobbar på olika projekt och inte bara på vårt projekt, bara, va? Har de andra liv också utanför oss? Va? Det finns ju uppenbarelsen att folk inte bara fixerade vid oss. Va? Ja, okej, nu när jag tänker efter så kan, det är en jävligt bra scen att man ser hur jävla verklighetsfrånkopplad han är. Alltså, det är sinnessjukt alltså. Ja, det är magiskt. Sen kom ju Hetfield tillbaka från rehab då. Då har det gått ett år ungefär. Ja, Mr. Clean. Och han drar in en bullshit om att musiken är viktigast och så vidare. Nej, att familjen är viktigast. Nej, musiken är viktigast. Musiken är viktigast. För jag, när jag kollade på honom i förrgår så står det att ja, men prio nummer ett för min del är familjen. Min egen familj. Eller prio nummer ett är individen. Och det rycker ju Lars sönder på. Och i det spåret fortsätter det ett bra tag. Ja, precis. Och här det är ju fortfarande inte klart om Metallica ska finnas kvar eller inte. Utan... Mm. Men de bestämmer sig i alla fall för att ge ett försök att spela in en ny skiva. Och det roligaste är, det är när han Bob Rock då, som jag säger. När han smickrar James Hetfield lite grann bara typ. That's the best sound I've ever heard. You being back playing the guitar eller sånt där. Och det räcker då. Då är typ Hetfield med i bandet ungefär, ja. Känns som. Bekräftelsen. Han sätter upp ett schema då eftersom att han är på väg tillbaka från rehab. Inte helt, vad ska man säga? Han är inte helt 100, så då får de bara jobba mellan 12 och 4. Ja. På skivan. Och, men problemet är att han vill ha total control över allting. Ja, precis. Och han vill inte att någon jobbar en minut före eller en minut efter med plattan utan att han är med och får säga sitt. Liksom. Ja. Vad var det den delen? Det blir mer och mer tydligt hur stort control freak han faktiskt är. Och det, jag som ändå tycker om James överlag på det sättet, han, min favorit i bandet ett bra tag i alla fall tills jag såg den här jävla dokumentären alltså, men det är ju så sinnessjukt kontrollbehov han har. Det är så sinnessjukt kontrollbehov. Här får du den här fuck-scenen också när Lars Ulrich, ja, gillar precis, inte de här reglerna. Precis. Och där håller jag med om att ja, men bara för att klockan är 16:01 så kan jag inte lyssna, så kan vi inte lyssna på skivorna liksom. Mm. Det vi har spelat in hittills, att vi får inte göra det för att han inte är där eller ja. Vad säger du om den biten liksom? Ja, men det är helt absurt där. Alltså, där har jag ju full förståelse för Lars och övriga som är involverade i produktionen, att han inte kan vara med efter klockan 4, det är liksom visst, det är helt okej om han vill liksom lämna och göra sin grej, men att tro att världen slutar snurra för att han inte är där, det är ju liksom, det är ju ett löjligt kontrollbehov, alltså ja. det finns ju inte. Jag tror det kändes som att det var lite så här in spite att han tyckte att Lars Ulrich hade liksom
bestämt allting. Och nu när han kom tillbaka så ville han bestämma allting. Det känns som att det var lite så också. Jag gillar att det här konceptet kommer in i hans hjärna efter att han har hållit upp den här skivan och hållit den på stopp i typ nästan ett år. Och sen kommer tillbaka och ska styra och ställa hela tiden. Alltså det takes a special kind of stupid och control freak för detta. Alltså. Jesus Christ. Och sen kommer den momentet som definierar Metallica för många. Det är ju Napster... Napster-grejen. Jag måste väl dra den kort bara, vad som hände. Ja, Lars Ulrich kom ju på att folk hade laddat ner hans musik via applikationen, hemsidan Napster, gratis. Och hade då, var det så att han hade gått ut och hittat folks IP-adresser och typ lämnat in den, eller hur var det? Ja, det är inte så specifikt minns det inte, men han var ju, han ville att Napster skulle krossas liksom för att artister tjänar inte, eller artisterna gick miste om så mycket pengar på grund av musik som nedladdas och så vidare. Jag gillar ju även eller Granström, du har ju åldern inne så att säga, minns du det här när Napster-grejen kom eller? Jag gör ju faktiskt det, jag ska väl erkänna att jag faktiskt använder mig av Napster lite grann här och där. Men det är ju som du säger, alltså det var ju ett nedladdningsprogram för MP3-filer så att man kunde sprida musik och ladda ner gratis helt enkelt. Och det var ju där som, jag tror inte att Lars Ulrich på något som helst sätt var ensam i att känna som han kändes. Men han var ju definitivt den som tog liksom flaggan och ställde sig på frontlinjen och viftade och skrek med den. Och sen så när han fick liksom världens största backlash och blev typ den mest hatade personen på planeten ungefär, så stod han kvar helt själv ungefär och ingen annan stod bakom han. Ja, det alla såg hur mycket skit han fick för sina uttalen, så backade ju alla för att det kunde liksom förstöra karriärer. Han var ju med i så pass stort band att det kanske inte påverkade så mycket, men hade en ny musiker liksom anslutit till sig så hade de liksom, vi hade inte hört talas om dem idag så att säga. Nej, det är ett under att vi inte hade Gene Simmons där på ett hörn, det tycker jag. Ja, han måste ju ha varit jävligt inaktuell vid den typ, vilken han i och för sig alltid är, men ja. Det kan ju inte vara så att de liksom spelade in skivor liksom då, eller? Eller så såg han hade räknat ut en sån här kalkyl att jag går miste om så här mycket cash om jag verkligen går ut och gnäller om den här grejen. Liksom. Han var lite smartare då kanske, vem vet. Det kan ju vara så för att nu när han kör, han går ju liksom all in nu på all sån där skit. Men det är för att skivor säljer inte som de gjorde förut. Nej, precis. Det kan ju vara en koppling faktiskt. Jag tycker det är lite intressant att koppla ihop det här med att Ulrich går igot Napster och allt det där när han är på hiatus egentligen. För det var väl då, eller? Var det samband med det? Att James hade inte kommit tillbaka, Lars hade inget att göra. Så går han inte och gnäller på det där för att han inget att göra. Sitter och rastlös och rullar tummarna i studion i stort sett. Ja, jag vet inte exakt hur det var. Men som dokumentäret är klippt så var det väl i princip under den här tidpunkten där det här schemat var inlagt liksom. Eller är det någon som har en annan uppfattning? Nej, jag vet faktiskt inte. Ja, jag fick uppfattningen att det var att James var borta. Då la Lars och allt krut på det här och sina jävla tavlor som vi kommer in på sen också. Ja. Konstnären Lars. Ja, precis. Den missförstådde konstnären. Eller konstkännaren. Ja. Ja. Ja, men jag tror att det känns som att typ, han hade inget bättre för sig ungefär. Men James Hetfield blev också hånad efter det här, så jag vet inte om det var. Han fick också skit på motorn. Whatever. Vi har ju pratat tidigare om Napster och Metallica i den här podden. Så. Yes. Men här kommer det som var back in the day som jag tyckte var intressant. När jag skulle ha audition för att hitta en ny bass player då. Och anledningen till att de skulle hitta en helt plötsligt, det var ju för att de skulle vara med i någon MTV-show. Vad heter det? Icons eller liknande. Det var väl något sånt. Ja, jag vet vad du pratar om. Fast var det bara... Så då var det bråttom att skaffa en basist. Så då tog de in halvkända basister som
fick liksom provspela med bandet tills de valet föll på Rob Trujillo. Jag gillar hur officiellt de skrev kontraktet också. Du får 1 miljon i förskott och sen så kommer du få 5% på allting vi tjänar. Och sen så kommer det öka självklart ju mer du spelar i bandet. Och så. Ja, men det bästa med det där tycker jag att han säger till Lars Ulrich, säger "We want to give you $1 million ja, precis, for playing our band." Och så säger han typ James Hetfield, "Ah, ja, det är ett advance, alltså det är pengar du får i förskott, det är inte så att du får $1 million och..." Och så, det är kul också när de liksom förhandlar om kontraktet sen också. Ja. Initialt så skulle han liksom ha 5% rösträtt istället för 25%. Ja. I beslut om banden liksom. Jag menar det, det är så bara, nej men vi ska inte göra som Jason igen, bara okej, okay, vi gör precis som vi gjorde med Jason, fuck you, bara okej, okay, tack för det. Det är tur att Rob Trujillo är på samma nivå som Kirk Hammett när det gäller att tala ut då. Ja. Vad säger du Granström om audition-delen, var det något där som sticker ut tycker du? Jag tycker bara det var intressant att se olika musiker spela med dem, det var ju lite det underhållande, men sen jag tyckte väl inte att audition-biten i sig var speciellt överraskande eller på något sånt sätt så att säga. Det jag tyckte var lite kul, det var ju snarare att se Rob Trujillo när han blir medlem i bandet. Han börjar nästan bete sig som ett barn och börjar hoppa på sängen med basen och allt sånt. Ja, just det. Det kul, kul. Och sen när jag ser scenen så inser jag bara, var i helvete har jag hamnat liksom, ja, i terapisamtalen liksom. Nej, men han är ju faktiskt skön, Trujillo, och det är väl han och Kirk som jag tycker är bäst om i den här band till fan. Det verkar väl vara de som inte har vara fullkomligt självupptagna med gigantiska egon i alla fall. Nej, precis. Ja, precis. Sen tillbaka till terapisamtalen här. James Hetfield känner sig hotad när psykologen är berättar att han liksom ska flytta närmare bandet, eller flytta närmare bandet för att kunna liksom behöva pendla så långt eller vad fan det är. Did you hear? Phil is selling his apartment in Colorado. He's moving here, though. Wow. Typ. I ärlighetens namn så skulle jag känna mig jävligt obekväm om jag hörde det, jag också var i deras situation. Ja. Liksom. Ja, som de säger, för att de betalar han $40,000 i månaden för att de ska ha tillgång till han hela tiden, och så helt plötsligt bestämmer de sig för att sälja huset och flytta familjen till den staden som de är, bara för att det är liksom där man har han, och så blir man ansvarig för hela den biten när man egentligen inte vill ha något ansvar för honom alls. Ja, precis. Nej, men alltså det... Jag har fullständig förståelse för att det är jävligt obekvämt. Ja, men det kan jag köpa. Men däremot liksom att han känner sig som en medlem i bandet, och det ska han fan inte tro, typ den delen är ju däremot här, ditt resonemang var ju kanske inte exakt som han hade. Han sa ju bara typ att ja, vad fan tror han att han är med i Metallica nu? Jo. Nu måste vi ge honom kicken liksom. Alltså, jag tycker inte att alltså, psykologen där är rent in the right heller i och för sig, men med tanke på att han faktiskt bara, ah, fan, ah, bra, då ska vi boka in mer möten, ni ska ge mig mer pengar, eller vi ska hjälpa er mer menar jag, och ja, vi ska lösa det här problemet, men det kommer ta några år. Bara, vi känner oss helt okej nu, och bara, Phil, det, fan, han heter skitsamma. Han blir ställd mot väggen som fan också, bara håller på att börja stamma och kan inte lösa problemet, för han hade ju trott att han ramlat på en jävla guldgruva som kommer göra honom miljonär i stort sett, för fan, för att de håller på att vara terapeut åt de här jävlarna i typ 6 eller 7 år i framtiden. Ja, men det är ju som han säger också liksom, I had visions of performance coaching individually and with the whole band. Ja, precis. Biten, ja. Han är ju verkligen inte beredd att släppa taget om dem. Han har ju stumlat på en jävla guldgruva. De säger att hans lön är $40,000 i månaden, så man förstår ju varför liksom. Ja. Ja, alltså sjuklönen då, vad säger du om lönen? I runda slängar 350-400,000 papp i månaden. För att lyssna på när Metallica gnäller på varandra. Ja, helt underbart alltså. Jag hade kunnat tagit det med.
Jävla säkert. Jag skulle inte ha några som helst tveksamheter över att ta det jobbet. Ja. Mm. Ja, men han får ju lite cred ändå, för man kan väl säga att de säger det också, att det var ju typ han som gjorde att bandet, alltså höll ihop liksom. Han räddade ju bandets existens, kan man säga. Ja, de säger, James Hetfield säger ju det i en intervju, så att det må ju vara, men det får ju inte han, vad heter han, Phil T någonting, att få framstå som mindre. Alltså han känns ju lite creepy, tycker jag, hela tiden. Ja. Det är det som är grejen. Att han sen, han gör säkert ett jättebra jobb, men han känns ju, det känns ju lite grann som en stalker warning. Ja, ja, exakt. Det var precis det jag tänkte. De har ju klippt hela grejen som att han är ju nästan alltså besatt av bandet, alltså, med tanke på hur mycket pengar han tjänar på dem. Alltså det där intrycket jag får från klippningen och filmningen överlag. Alltså han är ju jävligt nära in på, alltså. Ja. Ja, men tänk hans liv, det har varit supertråkigt fram tills nu. Han har liksom, han hjälper klienter och sådär, men man ser på honom, han är en supernörd, och helt plötsligt så jobbar han med Metallica, och jag kan ju tänka att hans vänkrets liksom, oh jävlar, han har liksom coolaste jobbet i, du kan ha ungefär som psykolog, och han tjänar mult liksom. Ja. Kan tänka mig att hans ego också står i vägen av honom. Jo, det tror jag nog fan. Men det är där The Clash of the Egos kommer där på slutet, när James Hetfield bara yeah, your services are no longer needed. Bara 5-6 år till, bara sa vi ju bara nej, det funkar inte det här riktigt, Phil. Det funkar inte riktigt. Lars Ulrich sa, jag vet inte om det är dokumentären eller intervju, jag har sett att han framstod som en skurken i en film, liksom, på hur han såg ut med sina färgglada tröjor, liksom. Det är lite sant. Han såg jävligt skum ut, alltså. Alltså, det är inte långt ifrån sanningen kanske heller, vem vet. Vi hoppar till, de sätter ju namnet på skivan då. Ja, just det. Lars Ulrich vill att den ska heta Frantic. Ja. Och övriga vill väl att den ska heta Saint Anger. Shut down again. Vems sida är ni på i den här? Alltså, Saint Definitivt Anger. Definitivt alla andra. Ja, Saint Anger. Det är en bra, alltså, det är ett bra namn på en skiva, alltså. Frantic, det passar sig till en låt kanske, vilket det är också. Men Saint Anger på skivan är mycket, mycket bättre. Däremot resonemanget är liksom den där gubben från skivbolaget som liksom yeah, Saint Anger, guys, people get it, these guys are angry. Ja, alltså det är klart, alltså, det är jävligt okay, simplificerat. Det är mer bara den andra resonemanget, bara yeah, July 17th is Saint Anger Day, va? What? Alltså, vad fan tänker du, man? Alltså... Åh, herregud. Ja, det är här som liksom den här filmen förstår lite för dem, eller sådana här moments där liksom man tänker att det finns en super tanke bakom vad en platta heter eller hur låtarna kommer till eller. Ja. Men det är ju som man cyniskt tänker att det är liksom en skivbolagssnubbe som går in och säger ja, men det här, vi har en clipboard här som säger att det här namnet skulle sälja mer än om vi döpte till det här. Ja, ungefär. Precis. Så låtarna komponeras liksom, ja, folk sitter typ, ja, men jag har skrivit en rad här, jag har skrivit en rad där, och så kan vi lägga in en gitarrsolo. Det är liksom inte något som typ man röker på, och så typ efter typ 10 dagars nirvana så kommer man fram till första låten på Saint Anger-plattan liksom. Ja, nej, det är mer bara så här. vad gör mig arg nu? Hur kan jag spela ett argt riff? Ja, vi spelar det där. Okej, bra. Har du någon låtrad du kan bidra med till Lars, eller? Ja, jag har ett ord i alla fall vi kan börja med. Frantic kan vi köra på. Det är skitbra, för det är hetsigt också. Då måste vi köra och spela hetsig musik, för det gör vi. Alltså, ja. Den här dokumentären tog bort så jävla mycket av mystiken kring Metallica för min del. Och jag vet inte, det blir mer så här...
det är inte riktigt, Saint Anger är ingen bra platta tycker jag, med tanke på hur jävla Saint Anger-plattan speglar den här dokumentären så jävla bra. Det måste jag ändå säga, för det är så jävla upp och ner och fram och tillbaka hela jävla fucking tiden. Alltså, det är sinnessjukt hur bra den här dokumentären speglar Saint Anger. Räknas inte som den sämsta skivan de har gjort, eller? Jo. Nej. A load värre liksom. Alltså load... Då skulle jag säga att allmänt så är väl load och reload ansedda som bottennappen så att säga. Ja. Vi börjar närma oss slutet här. Då spelar vi på San Quentin-fängelset också. Ja, just det. Där Hetfield bland annat håller tal och liksom att if I didn't have music I could be up here with you or dead. Mm. And I would rather be alive. No. Alltså, och så sen går han av scenen typ halvgrinar, ungefär som att det skulle vara något emotionellt statement han sagt. Liksom. Staplar fram och tillbaka och lutar sig mot den som man vore tokfull också för fan, så jag vet inte. Det är relapse säkert. Jag bara, jag har tjänat 3 miljarder. Men jag hade lika gärna kunnat vara här med er. Ja. See you! Ja, precis. Ja. Vad säger de själva grejen att spela in en musikvideo på fängelset också? Ja, men det är så, jag vet inte, det är den perioden som jag har problem med Metallica egentligen. Den där jävla edgy, nu ska vi vara hip och mainstream egentligen. Nu ska vi spela in på ett fängelse här nu, bara. What? Alltså... Nej, det tjänar ingenting till. Och Beanie han har på sig den videon är ju fruktansvärt ful också. Det... Och så gillar att spela för liksom The Aryan Brotherhood. Ja. Alltså, i princip. Jesus Christ. Han kanske hade råkat skallar. Vad säger de fängelsedelen? Ja. Alltså, det är väl en intressant tanke, men hela den här biten att om vi inte var i världens största band så hade vi varit precis som er. Alltså, sådana grejer känns ju alltid väldigt phony, så att säga. Det känns väldigt mycket marknadsföring över den biten. Mm. Det känns ju som ett... Nu har de visat liksom hela världen i och med filmen som de har spelat in ungefär. Vilka vanliga och normala människor som de är. Så nu måste de sticka till fängelse med de värsta kriminella som finns ungefär för att visa att vi är faktiskt hårda och tuffa och liksom hade kunnat hamna snett. Vi har gjort load och reload. Vi måste göra något som liksom får vår cred tillbaka. Ja. Jag har ett PR-trick här. Vi spelar mot fängelse. Ja. Åh, herregud. Man kan säga att vi är kanske madly in anger with the video, I guess. Och hela fadrullen. Ja, precis. Avslutningsvis då, vi hoppar till absoluta slutet här. Det var ju faktiskt ganska mäktigt. Det var väl första konserten som de framträdde efter allt strul och så vidare. Mm. Man får se lite... Bakom kulissen går ut på scenen, liksom publikhavet. Vad säger du om den delen? Ja, jag tänkte bara, efter allting som de har varit med om och genomgått så måste ju ändå kännas jävligt häftigt att kunna gå ut på scenen och se liksom alla fansen som ändå är där för dem. Så att, ja, alltså, det är ju mäktigt även som tittare att se, om man säger... Den connection som fansen har med deras musik, det är ju jävligt häftigt att se. Och det är väl därför som det alltid är, ska man säga, alltså, all musik är bättre live, vill jag i de allra, allra flesta fallen vidhålla. Och det är ju för att man kan se just den här kopplingen som publiken har till musiken, se entusiasmen, se känslorna som de får. Och det är den biten som man får just där i slutet. Resten av filmen är ju enbart om bandets känslor med sig själva och hur de relaterar till sin egen musik. Men det är ju intressant att man får åtminstone en liten koppling till att se hur andra människor relaterar till musiken också.
Kalle? Jo, men som Granström säger, det är ju de flesta typer av musik ska ju spelas live, i alla fall om musiken skapas av dem, alltså på plats. Då tycker jag att då är livemusik helt klart att föredra, just för att man får se alla intryck som folk tar. Man får ställa sin egen alltså tyck och tänk kring vad folk tycker om den här typen av musik, och så får man blanda det lite med vad man ser att flera miljontals andra människor också har för uppfattning. Det är lite intressant faktiskt. Och på något sätt får man någon form av så här, jag vet inte, det blir någon form av stor koppling, speciellt om man står i ett hav med, säg, 50 000 människor och man lyssnar på ett band som alla tycker om, och alla får en så här, någon form av aha-känsla att fan, jag är inte ensam. Fan, vad coolt ändå att det är så här jävla många människor som lyssnar på exakt samma skit som jag gör. Och får exakt samma respons egentligen. Det är lite fränt där. Men avslutningen på den här filmen, ja, den blir lite mer down to earth. Det blir ju något form av lite good feel good känsla avslut på hela skiten med tanke på vad de har gått igenom i den här filmningsprocessen. Och det blir ju lite upppumpat för att få ett fint avslut kan jag tycka. Men ja, det fungerar. Så. Ja, man får som en bild av hur de kan stå ut med allt det här tjafset. Alltså, det är värt det när du liksom får kliva ut där kanske. Ja, vi sammanfattar filmen. Jag ska bara ta lite kort där. Jag läste en intervju med Lars Ulrich här 4 efter att den här filmen kom ut. Då hade de ju tokångest över att den kom ut, för att den visade många band som vi har pratat om tidigare, att det blev liksom mystiken försvann, liksom låtskapandet, och de flesta banden bråkar ju också där, men som han uttrycker det, att vi var ju dumma nog att lägga ut det för hela världen att skåda. Ja. Och att varje gång han träffar Noel Gallagher, som han tydligen är från Oasis då, ja, någon bekant med, så hånar han honom med liksom något quote från den här filmen liksom. det låter som en Noel Gallagher-grej. Ja, faktiskt. It sounds stock. What the fuck do you want me to say? Det är lite kul att de blir hånade av andra artister liksom, från dokumentären. Jag kan väl summera filmen för mig då. Det, som jag sagt, det var ju här lite just den mystik. Det var jävligt, jag respekterar dem för att de la ut den på så, alltså visade de delar de visade, även om jag tror att många av dem är fabricerade, men det är ändå, de framstår inte som några helgon om man säger så. Nej. Utan, så det ska man ha respekt för, att de liksom visar de sämre delarna också, men samtidigt så är det lite så här att, ja, mystiken framförallt kring låtskapande tycker jag är att, ja, alltså man vill ju se det är det som är grejen, man vill ju se det, men när man ser det så är det inte så häftigt som man tror det liksom, och allt det här tjafset med bandet också gjorde det som liksom man tappar respekten, man såg det med gigantiska egorna liksom, och samtidigt fick man ju mer bild av Kirk, att han var så nedtryckt som man verkligen tror liksom, att han säger vid något tillfälle också i filmen typ, ja men välkommen till hur jag har haft de sista 15 åren, ja, att man inte får bestämma någonting liksom. Det var ändå typ den bästa linen i hela filmen tyckte jag faktiskt, med tanke på att de två sitter och snackar skit om varandra, hur fan både James och Lars håller på att trycka ner varandra, och att fan den andra idiotens mer fel än honom, och så kommer Kirk där in, va, välkommen till hur jag haft det 15 år nu. Och bara går därifrån i stort sett. Hans facepalm också när de Hetfield och Lars sitter och liksom diskuterar vad man ska göra med plattan med oss typ. Ja, men kan vi inte sluta med det här tjafset och gå in liksom i studion bara? Ja, och spela. Och kör. Ja, precis. Och så säger Lars Ulrich någonting typ, ja men någon F-bombs ungefär, och så en facepalm bara, att han gjorde saken värre. Jag tycker det var magiskt egentligen alltså. Ja, men jag tycker den är värd att säga, och jag tror att även om du inte har något som helst intresse av musik och rockmusik, så kan du ändå finna någon slags underhållning i den här dokumentären faktiskt. Vad säger du?
Ja, men som Kent säger, alltså, den här dokumentären har så många quotable moments egentligen när man tänker efter. Just att, I don't know what the fuck you say, it sounds stuck! Som, det är också så underbart, så jävla bra. Det här är verklighetens This is Spinal Tap för min del. Alltså, det här, du kommer inte närmare än så här egentligen. Det är mycket av det som jag tror är scriptat. Och det kan vara svårt att avgöra ibland med tanke på hur dåliga skådespelare de egentligen är. Men alltså det... Man kommer ju närmare bandet, vilket jag tycker är intressant. Däremot som Kent säger också så försvinner ju mystiken, men den är ju helt klart värd att se. Alltså, tycker man om Metallica eller man är bara fascinerad över vad som pågår bakom kulisserna och hur bandkulturen fungerar i vissa fall, så tycker jag att den helt klart en sevärd dokumentär. Jag håller med båda, givetvis. Det är en väldigt intressant blick i hur det är att vara med i det största bandet, kan jag säga, någonsin, men inte långt ifrån i alla fall. Det som jag kanske hade önskat att man fick se lite mer av, det är ju faktiskt just hur Hammett hade... Hur är han när han inte är runt Lars och James, så att säga. Man får se han några gånger när han surrar för sånt där. Men man får som en känsla av att han kanske inte har så mycket liv utanför bandet. Och han är definitivt den som har minst kontroll i bandet. Och det, jag känner mig nästan, man blir så nästan lite så här nedstämd av hur han verkar vara, trots att han är så positiv och verkar vara den som är definitivt mest down to earth, så att säga. Ja. Men du tror inte där att han har liksom, han har ett liv, men han har liksom ett helt vanligt Svensson-liv ungefär. Han har kanske inte de här brott som är problemen som Lars Ulrich har. Att han, när de åker till hans farsa liksom, att han söker bekräftelse där. Ja, men, absolut. Det kanske är bara så tråkigt som att han har ett helt vanligt Svensson-liv. Han är skitnöjd med det. Så kan det absolut vara. Men det hade varit lite intressant att få se det. För som det är så ser man ju väldigt mycket av både James och Lars. Man ser ju från deras hem, man ser liksom deras familjer och hela den biten. Och James, Kirk, han liksom, man ser han sitta med i mötena med terapeuten och man ser han sitta och diskutera musiken i några minuter ungefär. Och sen är han som bara, han är så bara närvarande. Ja. Han måste ha världens största tålamod. Ja, alltså. Det kan inte, måste vara få personer som står ut med allt det där. Alltså. Man skulle kalla skivan St. Kirk. Ja, jag menar det. Han är ju ett helgon egentligen för fan. Alltså, om det är så att de har liksom filmat hemma hos honom också, men typ klipp bort det för att de var inte tillräckligt intressant, det vore ju jävligt humor alltså. Eller, men det kan ju faktiskt, det känns som att han skulle vara en sån person att han kanske inte vill visa allting, han har kanske inte samma så här exhibitionistiska drift som övriga medlemmar har. Det kan ju vara något sånt också. Du tror inte att det är därför den jävla surfing-scenen känns så jävla krystad då, eller? Det kan ju vara därför. Att han har en jävla massa skelett hemma, men han vill inte visa dem för att han är intelligent nog. Ja, men så kan det vara, typ. Ja, men jag vill inte visa min familj är i kaos, liksom. Mm. Ja, men vad kan vi visa då? Ja, men fine, vet jag. Surf. Vi kan bara surfa och filma det, skulle det vara. Ja, det finns så mycket lager med den här filmen så man kan fan prata om det i nästan 3 timmar. Men alltså, det tycker jag inte vi ska göra, för jag tycker att vi avslutar detta avsnitt och ni hör ju oss och syns gör vi nästa vecka också. Och under tiden hittar ni oss på sociala medier som Facebook, Instagram och Twitter. Och allt ni behöver göra är att söka på Creative Meltdown. Så kommer vi upp. Och vill ni mejla så finns det en länk på Facebook. Och det blir inte svårare än så. Och då syns vi, tänkte säga ett fult ord där, men som har blivit ganska uppenbart nu med tanke på hur mycket vi upprepar det. Men vi syns nästa vecka, gör vi. Starkare än någonsin. Ha det bra. Hej. That's it, man. Game over, man. It's game over.